chatten. Det är Swappers kusin Martin som heter Hill. Swapper. Ja, men jag har ju... Ja, nu kom det någon chatt här. Ja. Ja, du skrev på rätt ställe. Ja, vad bråkar ni då? Ja, Jag ser in... Nu ligger vi jag ser- live så ni vet det. På YouTube. Jaha. Ja. Vad trevligt. Välkomna, Hej, hej. välkomna. Men vi får vänta tills klockan är 8 här innan vi sätter igång. Mm. Du kan väl dra en rolig vits, Marco? Jag drar lite Göteborgs historia som du brukar dra på alla våra Jag poddar. tänkte du skulle dra den, för du sågar ju alltid mina. Jag kan inte några historier. Nej. Dra en så att vi får upp lite stämning här. Nej, men vi kan väl säga att vi är taggade för podden allihopa och att vi var ju alla och såg de här spelningarna. Så det är lite kul. Det är ju första gången vi har haft det så. Att alla har sett spelningen vi ska prata om. Ingen av oss var ju till exempel på Animalized Live Uncensored som vi såg senaste livekonserten som vi såg tillsammans. Så det här ska bli spännande. Ja, nu är klockan 8. Ja, vi Men har om också säga någonting. Ja, om det nu var så att Världsjournalen hade funnits för 3 år sedan, då hade vi ju kunnat berätta om vad vi skulle göra, att vi skulle kunna träffa er på plats och sånt där. Men nu fanns ju inte det, så att vi fick ju gå via våra sociala nätverk och alla kom fram i alla fall och överföll oss och tackade så mycket för poddar och sånt där. Så att jag tycker det var jättefint. När kommer Bandjournalen alltid? Den kommer på söndagar klockan 19.30, säger min producent till mig. Ja. Hur går produktionen till på Bandjournalen? Jo, jag tillbringar 1 eller 2 dygn med att sammanställa fakta. Sen så har jag hjälp av en liten kompis som heter Gemini. Och Gemini tar och kollar extra noga ifall det som jag säger stämmer. Och ifall Gemini håller med om det så skickar jag in det. Sen kommer min producent och säger att den där personen dog för 1 år sedan, så det där duger inte. Nej, Och sen så gör min producent jättefint utav det. Ja, jag klipper ihop ditt material där. Ja. Ja. Jag tror Marco ville komma fram till att han lägger ner en hel del arbete på att få till den där att han gör mycket jobb. Visst är det så Bernt att han hjälper till ganska mycket också? Ja, det gör han. Nej, men vi har alla ett ganska stort och tungt ansvar och Marcos jobb tar tid, mitt tar tid. Geminis jobb, det tar ingen tid alls. Men han luras ibland så att det kan man inte lita på. Nej, okej. Ja, men nu är klockan 2 minuter över 8, så nu tycker jag att vi börjar. Ja. Så att välkomna till kalkbrottet som vi ska diskutera om här nu då. Sista natten med gänget i kalkbrottet. Det vart väl så, eller vart det sista natten med Gene Simmons året efter sen? Eller vad det är ju inte Kiss. Så att det nej, det är ju inte Kiss, det räknas inte. Och sen var det ju så att vissa av oss, vi bodde ju på ett sånt här fint hotell där vi hade flera av våra Kiss-kamrater som då och då dyker upp i olika sammanhang. Som till exempel han ifrån Katrineholm och en till. Som när vi var på Kiss bodde vi väl fan inte något fint hotell. Det var ju ett riktigt skithotell vi bodde. Kanske blanda ihop det med någon annan grej. Var var du någonstans? Men vi betalade ju för ett riktigt lyxhotell, det minns jag. Ja, det kommer jag ihåg, för Bernt vart upprörd. Det var dyrt, kommer jag ihåg. Var det inte då ni plockade ut med garderoben också? Eller var det en annan gång? Ja, vi gjorde den här Gene-fotosession när Gene står och spökar i en garderob. Den gjorde vi med Bernt. Det var lite roligt faktiskt. Sånt här. God kväll igen du, välkommen. Vi har väntat på dig. Ja, vi har alla väntat på dig. Ja, men Marco, hur tänkte du göra det här introt nu? Hade du någon... Ja, det introt är att, vad vill ni börja med om Dalhalla? Ska vi minnas lite eller vill ni gå direkt på konserten? Eller ska vi titta på fanbilder lite? Vi kan titta lite. Titta lite bilder tycker jag. Tycker ni det? Ja, det är kul. Är det för att ni vill ha lite egoboost eller? Nej, men jag tänkte lite grann på de som var där och kanske några tittare som kan känna igen sig. Marco, kära herr producent, Daniel Westman, han låter väldigt, väldigt starkt i mina öron. Jag sänka? Ja, för du har eko också. Någonting. Jag kan inte ekot är ju från någon annan. Det brukar ju vara från dig, Bernt. Jag som hade förberett alltså har gått och stängt det fönstret här. Så. Jävla fan. Vad gör vi om? Var bodde Johan någonstans i Dalhalla? Vi bodde på något vandrarhem. Ja, det gjorde jag med. Jag bodde en bit utanför i något vandrarhem.
3 kilometer ifrån. Inte Ja, den men, du bodde inte vid den vid campingen? Ja, jag och mitt minne. Jaha. Ja, nej, det var väl ingen camping. Nej, okej. Då Nästa var det, fråga. Då var det inte samma vandrarhem Vad som vi var hette på. stället vi bodde på? Var det någon sån här scoutkår eller vad fan det var för någonting? Nej, det hette någonting. Det var studentbostäder annars. Hette det inte Kullans eller någonting? Ja, Kullans vandrarhem. Så var det. Men hade ni Men- varit på någon spelning tidigare i Dalhalla? För det var premiär för mig. Nej, det var premiär Nej. för oss. Ja, Ja, bra. och det som slog mig, kändes ju nästan som hemma när man skulle ut i Dalhalla. För det var ju långa grusvägar, inget ja. folk, rätt in i bushen. Så det var ju ganska härligt. Ja. Vi kan vara lugna här för doktorn är på plats här nu. Nu är doktorn på plats. Så att välkommen Dr. Love, vi älskar dig. Jag har inte satt den där lappen än. Jag tänkte jag skulle ha den på jobbet eller sånt. Eller ska man ha när man går på en Tinder-date, Dr. Love? Mm. Det tycker jag. Det tycker jag. Tinder-date, så coolt alltså. Där fick man ju aldrig testa de där nya Tinder Hörru, och de här du är grejerna. lyckligt gift och du har en vacker fru och alltihopa, så att du behöver ingenting. Nej, men det är lite så här synd. Det hade varit kul att testa. Det verkar ju roligt. Jaha, det ska testas. Ser ni bilden här nu? Ja, Ja. Här har vi en bild. Titta, jag är till och med där i till det är höger. mycket skägg i den här bilden om man räknar bort dig, Marco. Ja. Herrejösses. Det är mycket skägg här. Oj! Ja, det är ett roligt gäng. Vi har mycket destroyer-folk där. Mattias Eriksson och det var ju bara 2 stycken. Den där killen i det där grå skägget tillbaka, han ser ju asgrym ut. Ja, det är läskigt. Ulf. Ulf Oj, oj, oj. Lorenzi. En riktig klassisk gubbe. Han skulle kunna vara med i någon vikingfilm. Han kan vara med i mycket. Och titta här. Här är en Peter fin bild. Forsberg. Japp. Ja. Heter han det? Ja. Ja. Foppa. Väldigt vältränad man det där. Ja, sen har vi en... Vilka är det här? Det vet inte. Känner ni igen de här? Jo, men det är Måns heter han, tror jag, han till vänster. Jag kommer inte ihåg vad han Okej. heter efternamn. Ja, men det är kul han till höger. Han kan ju inte vara många år över 20. Nej. Så att det är roligt med lite yngre. Men det här är från första dagen, för det är mycket regnrockar på där bak. Ja, ser Ja, man. förmodligen. Och sen, titta, här är andra dagen när vi tog bild. Det är ju Kattis, Johan Flygare, Marie. Sen har vi vår egen väktare som är där också. Mm. Vad heter han nu? Heter Holm heter han väl efternamn? Väl? Jens. Jens Holm, ja, just Ja. det. Precis. Här är en fin bild. Det var någon holk där uppe som man kunde sitta och titta. Ja. Här har vi några Ja. filurer som är på väg ner. Ja. Det var ganska häftigt när man gick in i Dalhalla för första gången. Den här helvetesnedstigningen, eller nedgången ner till arenan. Nedgången var väl Ja, inte så farlig? Nej, men jag tyckte det var ganska coolt. Du fick som ta in hela arenan innan du var framme i den, när du gick ner. Det var ganska häftigt. Och här har Clifford träffat norrmän. Det gjorde jag med. Ja, och norrmän hade ju en vild buss där uppe också, så att det var riktigt vilt där. Det är Kato och vad heter den andra? Kato till vänster, det vet de flesta vem det är. Ja. Mm. Men han till höger kommer jag inte ihåg vem det var. Och titta, här har vi 2. De bodde på samma vandrarhem som vi, så vi hade Precis. eftersnack på... Han till höger, det är den där hårda vikingen. Det är hårda vikingen. Ja, Ulf oj, Lorenzi. oj, oj. Jag Och ser det. han till vänster är den mjuka vikingen. Ja, han ser mjukare ut. Ja, han är väldigt mjuk. Och här har vi någon som är på soundcheck och ser väldigt nöjd ut. Var ni på det? Nej. Nej. Bara Ja. din fantasi. Jag var där. Det var trevligt. Ja. Här har vi riktigt glada. Vad är det här för låt som så mycket ljus är tända? Beth. Ja. Säg Säg. Ser ut som Ingemar Stenmark till höger, men det kan det väl inte Ja, vara? nej. Skulle ju vara roligt om det var det. Ja. Här har vi några som, det är samma personer som är på väg ner här nu. Till kalkbrottet. Där. Ja. Titta, han har en Sonic Boom över Europa har han på sig. Ja, det är ju vågat. Ja, här har vi en far och son misstänker jag. Ja. Det är bra. Också, det är mycket sådana här vikingskägg och grejer här. Alltså. Ja, verkligen. Här har vi göteborgare. Okej. Ja. Det är Magnus och sen har vi han... Lidholm. Niklas Lidell. Niklas.
Ja, just det. Mr Kvitt eller dubbelt och hans sambo tror jag. Sambo, ja. Just det. Vadå? Var det han som var med i Kvitt eller dubbelt mot? Han var med i Kvitt eller dubbelt när de gjorde en ny omgång. Jaha. Han vann Alltså då. inte Salmoja-omgången. Nej, för jag tänkte den där lilla killen, han var ju Nej. ganska dålig som var Nej. mot Salmoja. Ja. Det var inte han. Nej. Och vem är detta som är på någon soundcheck där? Ingen aning. Jag ser glad Någon ut i som ser alla glad fall. ut, ja, Ja, precis. han ser glad ut. Det är det viktigaste. Här har vi också, titta vilket men det är lite dystrare. Med, Raja är där uppe Ja. ser jag. I Titta. bakgrunden. Och Raja gjorde ju en sån här sommarpodd om det här eventet. Riktigt roligt att lyssna för Ja. det är lite draget ibland och sånt här. Och Det finns... väldigt Vadå lite intressant. draget? Ja, man festar lite och gör intervjuer. Det kan bli riktigt intressant. Ja, det kan bli Men lösligt. det var riktigt bra podd. Den finns att lyssna på. Fortfarande, Ja. som sagt. Här har vi en som är nöjd. Ja. Han undrar Ja. vem som spelar gitarr. Kolla Jag måste ögonen ha- på alla foton. Alltså. Det syns ju att alla är lyckliga här. Och det är ju poängen med en Kiss-konsert. Den här killen la upp en bild Oj. faktiskt i vår NK-grupp idag. Jaha. Jaha. Ja, så la han upp där när vi skrev att Dalhalla på en utav pluggarna där. Han sitter framför riktiga hårdingar där. Titta vad han viftar med näven där. Vi vill ha Ace. Här har vi hårdingar. Vilken jävla... Ja, de gick samma väg. Det såg ut som de gick Är det inte innan. ganska skönt att den där frisyren längst till höger är tillbaka? Och den hade man ju 1993. Här har vi också It's back. tuffingar. Titta. Någon som har varit på Kiss World på golfen. Ja, de Längst till ser höger tuffa är ut. Roger. Nej, jag var inte där. Ja, jag känner Nej, igen inte den. du. Den där coola pinsan till höger. Ja. Kiss-pins. Mm. Ja. Nej men titta, här har Här vi är Ronny och Johan Falk. Ja, Johan Falk här. Och sen har vi en besviken kille där bak och som sitter och lutar sig. Och sen har vi ju Gene Simmons där uppe. Han ville höra Burn Bitch Burn. Nej, vi fick höra någon bra grej i alla fall. Här har vi göteborgare. De är lyckliga. Mm. Det var en jävla brant trappa det där. Uff. Den var inte rolig. Nej, Inte när man skulle gå hem i alla fall. Det kan jag säga. nej det kommer jag ihåg, Bernt. Mm. Här har vi Aj. Vem är detta? Jag känner igen honom. Jag kommer inte på namnet. Jag tror att det är en kryssningsexpert i alla fall. Han har en cruise t-shirt på sig i alla fall. Ja, vad då fan stämde han det. heter. Ja, men är det inte han Han är en stor samlare också. Johan Jansson? Heter han inte det? Ja, precis. Jo, Precis, det är han. precis. Stor samlare. Vad många Så namn mycket- vi kan igen. Mycket bra säljare. Och här, Bra, titta här. bra tunga på den där. Rätt, Och här har vi ju två gangsters med i bilden. Patrik Ek Munter och... Ja, och han- Munter. och Munter. Två riktiga konsertfanatiker. Ja, de är alltid med. Titta. Där är han nog igen. Ja, där är han igen. Ja. Ja. Ja, där kände jag igen honom. Johan Jansson. Ja, Och kanonsäljare. titta här. Vad säljer han för något då? Allt. Han är plektrumsamlare också. Okej. Ja, men jag köper skivor av honom. Här är någon som är glad den regniga dagen. Fy fan vad det regnade den dagen. Ja. Jo, tack. Det Jag vet. första dagen. Alltså jag stod ju längst fram första dagen. Jag märkte inte ens att det regnade. Nej, såklart du inte märkte för du Det var hade ju ju den bästa platsen. smygit under taket. Här. Ja. Vet ej vilka det här är. Ingen aning heller. Jag känner igen han till vänster känner jag igen lite. Mm. Och här, det är samma gäng ser vi. Ja. Fast de hade kvinnorna med sig där. Här är också samma. Fan vad många bilder de skickar. Här är bilder till från Destroyer nämligen. Mm. Ah. Är det väktaren som står där bakom? Ser ut som Holm. Ja, kanske. Titta här. Jag såg inga Chris sminkade och killar. Gene Nej, det var Simmons. väldigt få sminkade får man ju säga. Om man jämför med när man var på 90-talet så Kiss. Och där har vi Johan Flygare. Titta vilka snygga t-shirtar de har. Mm. Dalhallar. Vem har gjort dem? Ja, vad kom Ja, det ifrån? är det preskriberat nu att det var jag som Ja. gjorde designen? Ja, jag har gjort designen. Jag tjänade inte ett enda öre på det. Det var ditt Hur goda känner- hjärta. Men det kunde ha råkat illa ut när jag var där nere i fotograferingar. För de tjatade som fan. Var kommer t-shirten ifrån?
Ja, men den kommer från merch-shoppen där uppe. Nej, för Niklas hade sagt nej, jag vet, det är väl någon pajas som säljer utanför. Den där hade ju en snygg t-shirt också. Kiss Ja. Alive. Här har vi Henrik. Tofting. Ja, Tofting, Henry. Ja. En lång Och jäkel. sen har du han, vad heter han? Heter han Salo eller vad heter han? Jo, han heter Salo. Vad heter han? Rickard. Ja, Rickard, ja, just det. Ja. Han är lite inblandad med Pophouse och Kiss och sånt här för mig. Är han? Japp. På Du vilket ska sätt inte då? börja jaga Bernt, jag säger inte mer för jag får inte säga, nu har jag sagt alldeles för mycket. Ja, Här har vi en 1000 pers. fin bild på... Är det Paul som står där uppe? Jo. Varför har de måste det vara. syrgasflaskor framför scenen när de har unplugged? Det där är för kolsyreis för röken. Ja, det vet Ja. jag. Titta här. Här har vi han. Titta, oj vad de är laddade. Ja. De här har vi intervjuat båda två. Ja, de har nog fått något starkt i sig där. Och här har vi en riktig... Det var en bra bild. Ja, det var en fin bild det där. Roger. Ja, kolla här. Här var seriös alltså. Ja, vi tittar väl lite då. Och här. Vet ej vilka det här är. Snygga Är jackor. inte det Tofting till höger? Nej. Du är ansiktsblind Bernt. Du ska vara väldigt lugn här. Jaha. Och vet Den ej... där är väl Bernt, eller? Nej, det är inte Bernt. Bernts tvilling. Hans bror. Det är ju... Det måste ju vara... Alltså, ni måste ju ha släkt du och han till höger. Han kom också ut ur garderoben. Sen har vi Klara Bernt. några till här. Har ingen aning. Det är en alla bra de här- t-shirt till höger. Alla de här har skickat bilder nämligen till oss på Destroyer när vi gjorde ett mittuppslag med alla fans som var på sista konserten. Kolla här. Sminkade. Här är fler sminkade. Det är så svårt att se cool ut i Peter Criss-smink. Det är alltså det är en Ser du? utmaning. Här. Varför skulle man inte kunna se cool ut i Peter Ja, men Criss? kolla på dem. Vem ser minst cool ut? Det är alltid han som är sminkad som Peter Criss. Han har ju såna här trumpinnar, jag har dem också. Ja. Är det inte ett färgkors? Men kolla här. Här är det riktigt tröj här du. Det här var cool. Det var lite actionbild. Ja, här var det action. Alltså, här är en riktigt glad filur här. En till brorsa till Bernt. Ja. Här har vi männen som tog med sig... Det är inte Forsberg där uppe. Jo, det är med Forsberg. Jo. Ja. Sen Ja, är det de har fruarna med Rickard. sig till och med. Det är lite häftigt. Här är familj... De har satt Bernt med. Absolut. Det här är... det är Där är familj. Andreas. Andreas. Precis. Ja. Andreas. Mycket god vän. Och hela familjen är Kiss-freaks. Det tycker jag är jättehäftigt. Fast det fattas en person i familjen här. De är ju två. Ska jag ta barn, tror kortet, jag. vet du? Ja, men den just är inte Kiss-fan den sista där då, kanske. Nej. Här är det dålig stämning. Det regnar. Oj, han till höger ser ju förbannad ut. Ja, det regnar ju för fan. Ja. Ja, så att eller så har han börjar promenaden. Han har inte sett hur fin stenen. Här har vi några också. Titta. Han har en sån tröja på sig i varje fall. Ja, ser du? Han har snygg tröja. Så mycket snygg. Och här har vi en riktigt glad filur. Ja, så glad ut. Han har inte gått backen ner ännu. Nej, han är långt borta. Här har vi ännu mer. Vet ej vilka det är. Jo. Titta här är någon, du träffar Doc McGee här till och med. Det är på hotellet som de var och... Ja, det är det. Det var väldigt lätt att komma in på det. Jaha. De hade inga vakter eller någonting. Här har vi ett ungt par. Titta, de är laddade för Kiss. Mm. Rätt så mäktig syn det där faktiskt. Ja. Här ännu mer. Mycket par. Häftigt. Ja. Här är mamma och son. Den där pojken har väl varit Ja, lite här och där. han som har blivit jättekissfrälst och Ja. sen startat band också. Ja. Riktigt häftigt tycker jag. Han var där med sin... Titta här har vi ju Det är fotografen där. Ja, titta, Eric. han har pass runt halsen. Ja, han har en Dalhalla t-shirt också. Ja. Jag såg, han var ju beredd att fota första kvällen. Jag minns han stod där ute på flanken. Ja, han och- fick med ju en inte... kamera. Det var jävla tjafs och grejer Alltså, hela tiden. ja. Ja. Sen gjorde han det i alla fall andra kvällen och sen fick han en utskällning utav
Kiss i Oslo har jag för mig att det var tyvärr. Aha. Och de bara krånglar till någonting. Det sista året han hade långt hår, när vi såg han i Göteborg. Ja, då var nu är han naggad. korthårig. Ja. Det är ju tråkigt. Sen har du vår Trollhättan evenemangsansvarige Henrik där. Men är han en superhjälte eller som ordnar det där? Det måste ju vara en speciell Han är en kille. superhjälte och Bernt och jag hamnade på efterfest där. Mycket trevlig efterfest. Ja, Bernt, lugna ner dig med kärlek. Men var det han som drog Peter Criss-solot Alive? Japp, det är han. Ja, det var ju häftigt. Det är Ja. han. Här har vi en som... Han har vimpeln med sig till. De där. Ja. Står det Europaturné eller vad står det för någonting? Fan, det ser ju ut som Aerosmiths logga för fan. Ja, det är någon speciell. Ja, det var lite likt. Här har vi... Titta. Oj, Eric Carr var där Ja, också. kolla. Alla är sminkade. Snygg t-shirt hade Ja, den killen där i mitten. mitten-t-shirten, den har inte jag sett förr faktiskt. Ja, det Den var ser lite häftig ut. annorlunda. Här var inget, här var det regnigt. Där har vi Mr. Psycho. Ja, men det är ju regn där ju för fan. Det var inte roligt. Titta här. Oj, det var bra. I was made for loving you, antar jag att det där är. Nu ska jag blåsa upp. Henriks mamma till höger. Ja. Ja. Är du lugn, Bern? Ja, Bernt är lugn. Ja, jag måste. Hon Ja, är det är ju bra gift, det. stackars människan. Men så säger man väl inte, Bernt? Jo, jag varit så besviken. Jaha. Här är ett par. Det är regnkvällen. Den andra verkar ha gett upp. Han orkar inte ha på sig. Här är solkvällen. Ja, Marco, Ja. hennes man, han ska vara tacksam, det kan jag bara säga. Ja, de var ju där uppe och vaktade flipperspelet i Trollhättan. Precis. Här har vi... Ja, men de vet ju. De har ju blivit föräldrar. Jag är ju vän med de här. Vilka är det? Jonathan heter han väl, va? Jag ska berätta en rolig historia av det här paret. Att de träffades, tror jag, 2008 eller 2009. Nej, 2008 eller 2010 på Kiss-konserten. Ja. Ja, och sen har de blivit ett par och fått barn också. Jättesnälla och fina. Här har vi en trummis. Han spelade trummor i Göteborg. Är det Truls han heter? Ja, Truls med Gene Simmons då. Han kunde banka på trummorna. Han är riktigt duktig, Truls. Så att det var häftigt. Det är bra. Och här har vi Patrik Ek med guldjackan och hans barn och Henrik där. Det här var det här minglet som var efteråt. Ja. När det var mörkt och fint. Här har vi ett par. Jag vet icke vilka det är. Vet ni det? Ingen aning. Nej. Bra mörs. Titta, här är jag på bild också. Vilka fan är det här? Det är... Och jag. Roger. Ja, Roger är där med min dottern. Och hennes före detta var det, va? Är det inte helt otroligt att Marco ser exakt likadan ut på alla foton? Gör jag det? Fotogenik så här. Nej, jag har övat in det där. Annars var jag alltid sur på bild. Men nu har jag förstått. Ja, det är bra look med det. Det är bra look. Han till höger är Tobbe, heter han. Han Men bor i Norrtälje. Hade inte han haft någonting ihop med dottern din? Ja, men vi Ja, kan men då så. Då säga hade det. ni rätt. Ja, men hans kärring är så jävla svartsjuk. Hon hatar ju Nathalie, så. Ja, men de är ju inte ihop längre. Nej, Nej, men då så. jag har aldrig sett någon blötare än honom i varje fall. Så vid dagen. Menar du packad eller blöt? Blöt. Regn. Regn. Men jag kan säga att jag investerade i den här regnrocken och den var superbra. För när vi kom till hotellet, eller det här stället vi såg på vandrarhemmet, Bernt var så blöt. Och jag var snustorr. Härligt. Och Bernt var avundsjuk. Nej, men titta, här är ju jag igen. Och kolla minen på Marco. Kolla minen. Det är exakt samma. Ja, men jag får ju hålla i Anna här. Det är ju jättefint. Ja, men var hon där? Det visste inte jag. Ja, hon var ju längst fram bredvid dig nästan. Jaha. Ja. Och här är jag igen. Ja, jag Nico. Ja, Nico var det. Just det, lilla Super Mario. Ja, han träffade mig där. Vad liten han var. Ja, han är Han var verkligen superliten. Men han ser ut så. Men han är trevlig. Ja, han hade ju ett leende från öra till öra. Ja. Så att nu har vi sett bilder. Så vad ska vi göra nu? Ska vi sätta igång med konserten eller vill ni prata? Eller vad har våra fans sagt här nu? Nej, jag tänkte väl säga egentligen bara att
Den här resan var väl den första som du, Marco och jag och Bernt gjorde ihop. Vi hade väl bara gjort en Västeråsresa innan ju. Ja. Så det här var ju stämmer. första. Ja, långa resan. Ja. Och vi pratade Kiss hela vägen och din dotter tyckte säkert att det var jättejobbigt. Men Kommer du ihåg att vi hämtat murveldjur på vägen också? Ja, det kommer jag ihåg. Men ja. kommer ni ihåg det här problemet som... Ja, Väst... armbandet. Ja. Och Det jag var ju var dum, jag skar ju av med mitt armband. Det Annars var- hade man ju... så trångt andra kvällen. Så att Första kvällen var inte trångt. men man kan ju säga, man kan ju bli lycklig för mindre om man har kroppsdelar på sin kropp som studsar mot den. Så det kan vara spännande också. Så att Det vet jag ingenting om. Nej, du hade någon som gned sig mot dig bakifrån hela kvällen på första kvällen där. Och framifrån. Och framifrån också? Mm. Jaha, oj då. Så det kan bli, Marco. Satt mitt emot dock, lämnade dock bordet 2 minuter innan Paul kom. Nej, vilken otur. Ja. Ja, så de bodde på samma ställe då. Här var det någon som sa, är det inte Henrik Trollhättan till höger? Jo, det var det. Alldeles rätt. Har vi någonting mer här som vi ska säga? Eller ska vi sätta på konserten som vi är här för? Dra igång den. Ska vi dra igång den? Ja. Förbandet? Men vänta. Ska vi se förbandet först? Nej! Va? Ska vi Nej. inte ha förband? Nej, Då är det White ingen riktigt- Orchestra. Men jag tror den där, Patrik Ek vill nog se en film av förbandet också. Han får inget förband. Nej. Ser ni, är skärmen uppe? Ja. Då klickar jag igång och så får ni säga om det är bra ljud eller inte. Det är Johns Bootlegs Presents. Tack John, bra jobb. Ja. Mm. Och det här är den senaste versionen. Nu får alla säga om ljudet är bra eller inte. Det blir ju lite murrigt ofta. Men... Titta, Ni får ha- mycket folk här. Ja. Ja. Men det var ju publikrekord också. Ja. Känner ni igen någon där? Det gick ju så fort, man hinner ju inte se. Oj, nu kommer det här magiska ljudet där igen. Mm. Nu blir det åka av. Ja. Jag står ju längst fram i mitten. Jag ser dig, Roger. Ja, så Jenny lyssnade på podden för första gången när hon åkte upp till Dalhalla med oss. Ja. Ja, det var ju dags det. Bra Jenny. Men det där filmen stämmer ju inte. Det där är ju inte Dalhalla, för det var jättetrångt där bak. Nej, men det är samma film överallt så det är rättvist. Ja. Kolla vad snyggt det är. Ja. Var det inte Oj. lite konstigt att de körde samma introvideo under hela turnén? Alla måste ju ha sett jävligt bra på alla sittplatser på den här konserten. Ja, den är ju som gjord för att se bra. Alltså, du kan ju sitta var som helst. Det är som en amfiteater från gamla Rom. Jaha, där ser ni. Hon hörde oss. Nu, vad händer det? Är det bra ljud? Tycker alla att det hörs bra? Ja, det Ja, det är är hyfsat. jätteschysst. Kolla, det där är snyggt fortfarande. Faktiskt. Ja, och man får lite gåshud här. Man var så himla nära också tycker jag. Ja. Och tänk Marco vilka närbilder jag gav till dig så du sa usch, usch, usch. Ja, du är ingen bra fotograf, Bert, alltid. Jo, närbilderna är Kolla bra. här. Fan vad mycket eld det var. Ja, den var mycket pang, pang. Ja, vad bra Paul sjunger. Ja, han sjöng likadant som på alla andra Ja. spelningar. Väldigt likt. Nu, jag ser en sak som jag missar helt på den här konserten. Vad var det då? Vadå? Att han har 2 katter på Nej, scenen. du missade det! Ja. Då ska jag säga Roger, en av katterna hade ett öga som inte lyste. Så noga tittar jag. Det kommer du säkert att se sen. Ja, det stämmer. Den på högersidan är det bara ett öga som lyser. För det minns jag tänkte på, vad fan, den är ju trasig. Ja, det har du nog. Dr. Love har nog rätt att det finns bara bra platser i Dalhalla egentligen. Ja.
Helt rätt. Det var att det tar så en jävla tid att ta sig dit och Ja, det är ner nackdelen. Alice Cooper skulle ju vara där, men tyvärr, det är för långt bort. Ja. Jag ser publiken säga att ljudet är dåligt på konserten. Ska jag höja lite? Ja, jag vet inte vad de menar riktigt, men det låter dåligt. Ja, tyvärr, det är ljudet som finns. Vem har skrivit det? Är det lite bättre nu då? Jag fick ett PM. Ja. Är det bättre nu? Nu har jag höjt lite. Kolla. Paul har en snygg gitarr, det här guld. Ja. Nej, men jag vet inte hur det låter för er, men i mina öron så blir det ju väldigt burkigt ljud. Men Ja, det låter jättebra för mig. gör det? MP3. Ja, Jag har burkit med, men grejen som jag kan se, det handlar inte om ljudkvaliteten här, utan det handlar om att vi alla är tillsammans. Ni drygt 100 som sitter hemma och tittar just nu. Ni närmare 2000 som kommer att titta på det här ihop med oss. Och så vi som är här live. Titta vad Magnus skriver. Han valde bort den här konserten. Nämen. Ja. Det trodde inte jag, Magnus. Välja bort. Sista konserten. Ja, det var ett intressant val. Bra klappning på frontpubliken där. Det är ju ni som tyvärr står är ljudet jag kan inte göra någonting åt det. Jag kan bara höja ifrån. Men det 70-talet. här, fast då kan jag berätta en historia. Jag jobbade på Televerket sommaren 1979. Och det var ju samma veva som vi började fundera på det här med söndagstelefonsvararen. Och vi tänkte på att ljudet lät ju ungefär som han beskrev, nämligen som ett telefonsamtal till Japan. Ja. Men det struntade folk i, för det var helheten som det handlade om. Ja, men jag tror Bernt är inne på något väldigt viktigt där, att det här får ju bli ett samtal och den här konserten får vara lite i bakgrunden. Ja, den är ju eftersom vi inte bakgrundsgrej. kan Det är få ju fram hur det egentligen låter. Men vill ni verkligen se den så går det att gå in och kika på YouTube i all its glory. Fast då får ni inte med, Oj. fast då får ni inte med oss. Nej, det är ju sant. Nej, det blir ju inte lika bra, men Nej, precis. vad tyckte ni om scenen på den här sista turnén? Ja, den var bra, men man hade ju sett den rätt så mycket redan. Ja. Men den var helt okej. Jag minns när de lanserade turnén, jag tror det var i Vancouver första spelningen var, så blev jag chockad för de hade ju länge gått på gamla scener, gjort små förändringar, men till den här turnén så satsade man ju stort och gjorde en total förändring. Så jag måste säga att det här var ju kanske den coolaste scenen de hade på efter reunion. En fråga bara, hur reagerade ni när det skulle bli Dalhalla? Jag varit jäkligt förvånad faktiskt. Ja, jag varit jätteförvånad också. Oj, vilken hit det kom. Shout it out loud. Har ni sett den här Paul, den här när han håller på med patcharna? Den här senaste. Ja. Tänkte ni som jag, när Paul slutade med livespelningar så känns han väldigt gammal helt plötsligt. Ja. Det klippet känns han gammal. Ja, för J känns mycket yngre på det klippet tycker jag också. Ni pratar om det här med Dalhalla och hur... Bra hur Thomas, kändes. du har helt rätt. Men det som jag tycker var den stora besvikelsen, jag har nog sagt det i några sammanhang, det är det att här får ni världens häftigaste spelplats och så kör ni en vanlig konsert. Det var jag lite besviken över. Jag hade trott att man skulle göra ett special här. Men nej. Du menar att de skulle... Hade du trott att Kiss skulle göra något annorlunda? Ja. De hade gjort samma sak i 5 år här, så att men Bernt, vad skulle de ha gjort annorlunda? Nej, men jag tänker på att det här är ingen vanlig konsertarena, utan det här är ju ett kalkstensbrott. Det finns vatten, det finns grejer man kan göra runt omkring. Ja. Så Gene Simmonsson ska surfa på en surfbräda där i vattnet. Nej. Spytt blod i vattnet. Skulle komma hajar runt honom så här. Det skulle bli spännande.
Nej. Det var en Men bra jag idé. Jag pratar om man skulle kunna gjort en häftigare ljusshow på väggarna. Kanske använt ljudet på ett annat sätt eftersom ljudet, akustiken i det här kalkbrottet är väldigt speciell. Så att det finns väldigt mycket där om man hade orkat skicka dit några spejare innan för att se vad det var. Titta, För nu nu vart ska det- shout här nu. Den är ju som vanligt med en Kiss-konsert. Den blir som bäst efter en timme när det börjar bli lite mörkt. Ja. Titta på publiken, det är ju fart här. Ja, det är bra fart på. Det var bra stämning och det var Ja. ganska många yngre tyckte jag på de här konserterna. Kolla, titta här. Oj. Roger var väl långt fram som attan har jag för mig. Ja, jag är i mitten, längst fram. Ja. Jag hade en gubbe framför mig. Det var ju Nathalie, va? Nu andra kvällen ska jag vara längst fram. Ja, men jag tycker det var lite kul. Första kvällen var jag längst fram, då höll jag i staketet. Och andra kvällen då satt jag, om man tänker sig mitt, alltså 10 rader upp, Ja. fast rakt framifrån. Då fick man ju lite en annan upplevelse. Jag minns till Ja, exempel det det kan jag här tänka. smällarna som går igång efter konserten. De såg man ju inte när man var längst fram, så då fick man se de andra kvällarna, det fyrverkeriet. Varför måste Paul göra de där jävla tjuten hela tiden? Ja, men han har ju alltid gjort det, va? This is really special. This is the last time we will be playing Sweden. Ja, vad ska man säga till det? Det blir ju konstigt liksom. Ska man hurra eller ska man... You know, there's Men det no var ju sant. stopping Kiss. It'll continue. You won't let it stop because Nej. you are Kiss. Det har vi förstått. Jag tyckte han hade ganska bra mellansnack på den här We got konserten. a lot of great stuff for you tonight. Judging by last night, tonight's going to be awesome. Men de gjorde en bra första kväll också tyckte jag. Ja. I want to check on you just like I did last night. Hold on a second. Let me find out where all the crazy people are. Gamla klassikern. Det här är så roligt. Animalize 84. Fast han hoppar inte fram. Kan han inte dela upp dem? Let me hear you. Ja! Hey, over here. Let me hear you. People in the back. Wild animals. Wild animals Det är on vi the som är floor. Vi är Wild Animals. Jag stod där i smeten. Wild All Animals. right, we've warmed up a bit. Let's really get down to it. Hold on. Han har inte käkat sandpapper, Magnus. Han låter så. Han är en gammal farbror. Det är lite intressant där för att det är inte så mycket mobilkameror uppe. Ja, det har du rätt i, Roger. Bra Ja, det har iakttagelse. det är bra. Det är inte så många. Eller så var det för att det regnade. Nej, Nej, det här är andra kvällen. regnade inte, Bernt. Vad hade du käkat för svamp eftersom du tror att det regnar? Ja, men första kvällen så var det blött. Och de blandar ju. Nej, jag tror inte han blandar. Alltså, jag tror han har allt Nej. från andra konserten här. Men det finns en från första kvällen Ja, också som han är har gjort en för likadan. varje. En Ja. för varje kväll, Bernt. Vi får ju tacka Och- killen som har gjort Och som det. Det är ju Johan bra. Wallin skrev så finns de på Blu-ray, Bernt. Ja. Ja, om man nu... Fast nej, det där gillar jag inte. Och Atmos-ljud. Och- Ja, så här är det. Att alla de här snuttarna som finns, det är olika människor som har spelat in dem och donerat dem för att kunna göra de här fantastiska Men det ser, multigrejerna. det är knappt inga mobiltelefoner. Nej, det har jag inte Men- tänkt på tidigare. Pojkar, om jag får sluta. Ja, vi hör så- ju på det hela tiden. This one's Ja, men då är det dumt att jag avbryter. Ja, men det är en Nej, men konsert, Bernt. Då kan det bli så. Grejen är så här att när man sen ska tjäna pengar och göra Blu-ray-skivor och sälja, det tycker inte jag är okej. För här är det så många människors enskilda filmer som har donerats till det här för att alla ska kunna få se det här gratis. Ja, men du kan ju se det gratis. Vad vill du komma fram till? Nej, men någon tjänar pengar på det här. Och det tycker Ja, jag men inte det är om. väl ingen farligt, Bernt? Det är några hundringar. Ja, Ja. det, Nej, men han kommer inte bli oberoende ekonomiskt för det. Nej. Lyssna på den här bra låten här nu.
Det här är ju en grym låt. Min favorit det här. Min också. Men Roger, har du haft med någon av dina barn på Kisskonsert? Ja, min dotter har varit med sedan 2008 på alla jag har varit på. Vad säger hon då? Har du någon sån här favoritlåt? Det är lite kul att höra nästa generation. Hon gillar ju Charisma, Black Diamond. Charisma? Ja. Det är coolt. Och hon gillar Jeans soloalbum. Jag frågar det är faktiskt, kul. alltså på den här konserten då satt jag ju 10 rader upp med min familj, så jag hade ju köpt biljetter till 4 till tjejer då. Och, Men får jag bara fråga, har inte Gene Simmons en konstig sminkning? Jo. han hade ser- lite jobbigt. Han ser ju sista som åren. Batman nästan. Han gjorde dem ju mindre, de här taggarna, ju äldre han Men han är blev. ju som här Jag vet inte tjocka klumpar. Alltså, Ja, han ser ut som Batman. No. Jo. Nej, men mina barn, jag frågade dem faktiskt idag, vad kom ni ihåg från Dalhalla? Och då sa de lite olika saker, men sen frågade jag också, vad hade ni för favoritlåtar? Och då är ju Deuce, 2 av 3 säger Deuce, fast de igen. Och Strutter är också en favorit. Ja. Det är Och bra sen, barn. sen var det någon som nämnde All Hell's Breaking Loose. Det var lite coolt för den var ju inte ens spelad, men då har de tydligen fastnat för den. Så det var lite extra plus där. Men att man kan låten, det är redan bra. Ja. Titta, Roger är där nere någonstans och vill ha plektrum. Han skriker plektrum, plektrum. Jag vet inte hur det var för dig Roger, men när jag stod och höll stängslet då kom ju de här som jobbar för bandet och så hade de ju liksom 50 plektrum och så gick de ju bara... Regnade det andra kvällen också lite? Nej. Ja, men det såg Nej. ut som regn. Nej, det regnar ingenting. Ja, men det var ju någon såg ut som regn alldeles Ja, nyss. då hade de kanske missat Titta, klippen. han satte på sig regnjackan där. Han fryser kanske. Nej, det kom lite regn där. Det är en stockholmare som är ovan vid... Vi märkte, vi som var där inne. Jag kan ju visa då. Det här är det de använder under Dalhalla-konserten. Kan du inte hålla upp dem 1 och 1 då ser man dem bättre tror jag. Vad fan? Eller hur många är det? Det är typ 50 stycken. Nej, det går inte. Nej, det Ja, men det är typ så här... med Men färger- kan du välja det du tycker var snyggast då? Välj det bästa får vi se. Ja, men Jean kör ju med sina de här silverfärgade. Oh, det är coolt. Ja. Sen så körde han med guld också. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Och sen så var det ju den... typ de här hade de också. Ja, sådana där fick jag. Ja, men jag tycker det var lite ganska roligt. För när han kom, den här Mycket killen bra. som jobbar för Kiss, då gick han förbi mig och så gav han mig ett plektrum. Och så var det Eric Singer. Eric Singers plektrum. Och så sa han bara, well it's stage played. Det är kul. Han spelar aldrig med plektrum förstås. Ja, det är fler som tycker att det är bra att det inte finns mobiler där. Det här är så bra låt. Oj, oj, oj. Titta. Det här är min yngsta jämtas favoritlåt faktiskt. Men kan det här med mobilerna bero på att det var så jävla dålig mottagning där uppe? Det kan det bero på. För jag har faktiskt inte reflekterat på det här. Ser Nej, du men det Roger, vet jag vad, inte. ser du vad Jenny har skrivit? Det kom visst lite regn, Ja. Roger. Nej, men jag tänkte alltså att det Det måste man ha gör varit på en någon konsert med kissflaska eller någonting då, ja. Ja, du var ju Roger, framme det vid mesta scen. när man lyfter upp en mobil på en konsert så är det för att spela in och då behöver du ingen mottagning. Nej, men alltså jag har inte reflekterat på det förut att det är så mobilfritt. Alltså, det är lite coolt faktiskt. Men den här låten är häftigast tycker jag i Brasilien 83. 3. Oj, oj. När man ser en så arrogant Vinnie Vincent står där och håller på och spelar. Han gör en bra spelning där i Vinnie Vincent. Men titta på hans sminkning, den är jättekonstig. Så där har han sett ut sista åren. Och jag håller med dig, den är konstig. Han ser ut som Batman. Ja, men jag tycker han är ju mer lik Creatures of the Night-sminkningen med små pilar Aha, under. ja, men han har, det är Men det ni här, kanske vill ha de här, det är det här 1980, då hade han mycket större. här. Det går som ett streck här. Ja, de är Det är små. Det är Creatures of the Night. Jag reflekterar en annan sak också. Första kvällen så har han ju de här kapsylerna runt ögonen att han inte har sminkat ända Ja, det in. är då. Ja.
här har han faktiskt sminkat ögonlock och allting. Vad håller han på med när han inte sminkar hela vägen in? Det ser ju skitlöjligt ut. Men han får ont i ögonen. Ja, men oj. Nej, men nu får du vara... Vad fan? Han är gammal, tänk på det. Tommy ser inte lika cool ut som Vinny på det där solot där. Du ser, han har ju smink ända in här. Ja. Det är bra. Det är så det ska vara, annars är det jättelöjligt ut. Men han jag gjorde ju har även nog- så under tidiga år att han ibland skippa och sminka. Så att, Han sparar mycket färg, är det någon som har teori här. det här är bra. Nu tittar han på Roger. Där. Det här är så Gör tungt. nu. Hela publiken. Gjorde han tungan till dig, Roger? Ja. Ja. Vad ville han göra med dig? Lick it up. Kolla ögat på den där högra katten. Det funkar inte. Ja. Men hur fan kunde du inte se katterna, Roger? Det är ju helt otroligt. De står... Alltså, Ja, men jag var mer Nej, men koncentrerad på... Du var fokuserad på medlemmarna kanske. Ja. Det finns mycket teorier här. Att Gene Simmons blir smalare med den där sminkningen. Vadå, men den tycker med Ja, kapsylerna? när han gör så här rakt. Nej. Jag Det ska tycker gå den ser helt upp okej lite. ut. Jag tycker den är helt okej. Nej. Jag vill inte ha den här unmasked dinosaur-sminken. Nej, det vill du inte. Nej. Var det fjärde låten det här? Sen får man ju säga att Påställe har ju väldigt... Är det någon som har häftiga sett list på den här showen? Ja, det är samma som det alltid var. Det är sant. Ja. Jag vet att körde de säger kanske, men annars är det ju standard. Fast jag fick höra i en annan podd att den ska vara bra. Jag tycker, ska vara bra. jag tycker inte den är värdelös som du, men Jag vet att det det är ju tuff. det är Oj, ju- här kommer ju min favoritlåt. Det är Johan Wallins favorit, vet jag. När de spelade den här låten, då var det faktiskt så när den tog slut och fällde jag en tår. För det var den här Oj. låten som gjorde att jag blev intresserad av musik. Jaså? Ja. Har du sett att det är djurskinn där uppe nu? Kolla. Omslaget. Ja, snyggt. Ja, det tänkte Nej. inte du på under konserten. Nej. Nej, men alltså i slutet på den här då fällde jag en liten tår. Jag tänkte det är sista gången jag hör den live. Låten som gjorde allt för mig. Jag tittar, han har problem med sminket, han får ont i ögonen. Skriv ihop skitont. Jaha. Hörde du igen nu? Du fick utbildning där. Alltid när det tveka över om ni ska skriva ihop, skriv ihop. Titta. Den där Jäveln. slämmiga killen till vänster där med kameran. Han var dryg första kvällen. Jaså? Ja. Stötte han på dig? Han var stod han i jobbig. vägen? Han retade dem liksom han låtsas genom ett plektrum och drog det Jaha. tillbaka och höll på. Jag vet inte vad. Han ville vara häftig. Nej, han var inte bra. Jag tror det var den där killen. Han såg ut som en slem italienare. Vad har våra tittare för minnen från den här konserten? Skriv gärna så att vi vet vad ni har för minnen. Tänk att Heavens on Fire blev förstörd för Roger första året. Kommer du ihåg den Så kan det storyn? bli. Han var på Ja, var det någon innebandyturnering och så var det någon dygnet jänta som... runt. Ja. Repeat på den jävla låten. Hela natten gick den. Ja, Ja, men den där låten är inte dålig. är inte dålig, den är ju superbra på studioversionen. Lägg upp senaste Jennys inlägg. Ja, den ska vi lägga upp här. Nu fick du. Ja, men det är ju mitt jobb liksom. Det är svårt att släppa den arbetsskadan. Du ska höra igen nu han Men vad skäller bra på att du oss skrev ibland. ihop språkpolis där. Han skäller på oss andra alltid och då får jag försvara och säga att jag är invandrare. Ja. Och Bernt kan säga att han är inte halvdans. Nej, jag ber om ursäkt men alltså, jag klarar inte av att se så här skrivningar. Titta, publiken är ju med jättebra. Alltså. Kolla. Känner vi igen några? Man hinner ju inte se. Titta. Oj, oj, oj. Ja, bra stämning, kolla.
Oj, oj. Jag kommer ihåg att jag var svettig som fan. Kommer jag ihåg. Det är bra. Det får man ju vara. Oj, oj. Det där är väl ändå live när han kör de där mellangrejerna. Direkt när rösten spricker så är det live. Ja, men det är ju sant. Ja, Direkt när han spricker så är det live. Tyvärr. Men jag tänkte på att han körde ju sin dans några gånger. Det tycker jag var kul. Du vet, det är ju en 60-talsdans Paul Stanley har härmat som heter... Vad fan heter det? Det kallas någonting. Men när du slår som ihop hälarna mot varandra. Det är en dansstil som han har kört genom alla år. Som han inte har gjort på många år. Men jag vet att han körde några gånger under den här spelningen. Det tycker jag var kul att se. Det kom ett inlägg på ett minne. Ett tragiskt minne. Ett tragiskt minne. Ja. Nej. Stackarn. Ja. Stack. Men jag är- Det var Men jag, tråkigt. ja, Var det men, jag har ju sagt, slutsålt? men jag har ju sagt det att det fanns folk som sålde biljetter Ja. utanför. De här som har sjuka vänner. Man kunde få biljett i Dalhalla You're väldigt not getting billigt. tired, are you? Kolla. You know why? Nu kommer Johans favoritlåt tror jag här nästan. Getting started! Har de bara börjat? Åh fan. Jag vill gå på konsert när man ser det här. Here's one that says it all. Ja, Bernt och jag ska Comes gå from på Jämmen. creatures of the night. Vad ska vi gå och se? På This Brottartjejerna one's Jämmen. called I Love it! Det är Loud. Johan Wallin. Yeah! Hur gick refrängen här nu? Det är bra. Hey, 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 hey. Titta, vi har texten med där också. Ja. Det står hej, hej. Boom. Ja, det är bra igen nu. Det gör ju ingenting, men jag tänker man kan ju lära någonting. Vilken jävla boll Gene Simmons hade på huvudet. Vad du gnäller på Gene Simmons, han ser skitcool ut. Ja, men han har ju värsta... Den är stor boll. Den Ja, stor... det är inte riktigt om man säger så. Ja, det är Men inte, är det den inte är riktigt stor. hål? Nej. Nej. Hur vet du det? Det finns ingen i den åldern som har så mycket hår. Ja, det skulle, Fan. ja, jag vet inte vem det skulle vara. Jag vet. Jag. skulle Ja, ha det det. skulle vara Bernt. Ja, men, Bernt han, skulle men det kunna blir ju ha inte det. långt på Bernt. Ja, men Bernt om han sparar ut. Han är bästa håret i poddvärlden, det vet vi alla. Har ni tänkt på en sak? Låtar som Heavens on Fire, I Love It Loud, Lick It Up låter väldigt konstigt sen de plockar på sig sminket jämfört med innan. Hur tänker du då att det går långsammare eller? Ja, det går långsammare och det är inte samma tyngd i I Love It Loud till exempel som Ja, men det är ju på svårt att få den där 80-talstyngden. Då var det ju speedat. Revenge-turnén till Ja. exempel. Nej, då men var det Johan bra. Revenge-turné lät ju allt bättre. Ja, jo, men alltså jag tycker de har blivit lite slappa. Jaså Magnus, du måste umgås med grejer här nu. Vilka prioriteter? Ja, men Magnus är på mycket grejer så han är välkommen att titta efteråt. Hej då Magnus. Och Kolla här. swisha får se resten. Jag swishar. Men den här låten har ju fått lite kritik för att den är enformig och har varit med länge. Men jag tycker att varje gång jag ser den live så är den ju fenomenal. Ja, det hade varit en rolig idé. Han hade kommit ut med sin gula permobil. Ja, det var ett kul klipp som cirkulerar. Typiskt Thomas att komma med så här dumma grejer. Jättebra. Jaha, hej. Kan ni texten här nu? Ja, men det de glömmer är att man ska inte svara precis som han säger. Utan han går ju upp på slutet. Men det publiken ska säga, då ska man ju gå ner. Och så är det med hej, yeah. Och så kan ju publiken sjunga hej, yeah. Det missar de ibland. Titta, nu ska han hämta eld.
Ja, det måste jag se. Jag ska gå... Är det här missförståndet blir? Eller var det på... Nej, det är första kvällen. Var det första kvällen? Vad var det som hände då? Ja, Just han slutade för tidigt och gick ut. Ja, han gick därifrån och kom inte tillbaka. Det var ju Kolla. skitmärkligt. Sista eldblåset i Ska Sverige. vi kolla vart det blåser? Ja, precis. Där. Kolla. Där har vi det. Oj! Oh, ja, bra träff. Yeah. Och slow motion där bak, det är snyggt. Det var någon som köpte det där svärdet eller något sånt där. Ja, de sålde. Det är alltid någon som köper det svärdet. Hur mycket För, skulle du ge för det, Marco? Vet Flyger och de köpte väl Pauls gitarr. Alltså. Och sen köpte de en mikrofon. I can see you! I can feel you! Let me hear you! Oj. Kolla. Publiken är med. You are awesome! You are what we're going to remember from Sweden. Alltså, jag ska inte komma ihåg någonting annat. You have always made us feel at home. Vi är på The first andra thing I kvällen. learned how to say was "Jag gillar din rumpa." Ja, där kom den äntligen. Then I learned to accept. So tonight we say goodbye to you, but we're never ever going to leave you. Here's one y'all can sing with us. Nu kommer Roger Comes from favorit. an album called Sonic Boom. Det är din favorit. Nej. Nu ska vi lyssna om den är bra här nu. Jag skulle vara med på Crazy Nights. Boom! Boom. You can sing it so simple. Just go yeah, yeah, yeah. Okay? It's simple. We'll show you. Like Men this. det är bara Kiss-fans där så alla kan. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Lyssna på Erics trumspel den här låten. Yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Ska vi se om Roger fastnar i kameran där så vi kunde avslöja dig, Roger. 1, 2, 3. Underbart riff. Ja, du gillar den här, Johan? Ja, absolut. Den hade platsat på en 80-talsplatta. Jaha. Ja, det kanske hade tycker passat inte bättre heller- där. Jag tycker inte heller den är så oäven, utan... Nej, jag älskar den. Ja, det är väl jag som har den i neggofacket. Ja. Jag tycker den här är bättre på skiva än på live. Ja, men alltså om man lyssnar på trummorna, det är inte Oj, kattlåda på trummorna inte. Nej, men du ser ju publiken är inte speciellt. Det är bara Patrik med guldjackan som är entusiastisk längst fram. Ser du det? Ja. Är det Patrik längst fram? Ja. Ja, du ser på guldjackan. Ja, men det är så härligt med Patrik. Han är alltid på G här. Men det var lite kul när det var förbandet. Vad hette de nu? Night Orchestra. Ja. Night Flight. Night Fight Orchestra. Och det är en sån jacka han har. Night Fight Orchestra i guld. Och då satt jag ju uppe den här kvällen, så då filmade jag. Och på den konserten, då inte en hand uppe, utom en kille i guldjacka som stod och tokrocka. Så då spelade jag in 1 minut och så skickade jag till honom. Han tyckte han var rolig. Ja. Det finns en som gillar dem i alla fall, sa jag. Så skickade han. Men Patrik, han är hängiven alltid. Det är det som är roliga med honom. Förstått det. Ja. Peter, eller, Ja, jag förstår höll på att säga fortfarande Peter inte Criss där. varför det är så många som inte gillar den här låten. Alltså det är ju Kiss Jag tycker om den är något. tråkig. Jag tycker den är tråkig. Det- Men det är Johan, ingen- men alltså- Johan tror inte det har lite att göra med när den kom ut. Jag menar. Ja, det är klart att det Hör kommer du Frejer nog många och Erik Kiss-fans Singer. våga hylla Ja. låtar från de två sidorna? Jag tror att mycket, alltså man lyssnar inte riktigt med samma öron som på de klassiska låtarna. Nej, Det här är man inte alls en man oäven lyssnar låt. med ögonen. Nej, jag tycker den är grymt bra låt. Men det är ju en djävulsk konkurrens att gå in i. Alltså. Stod du och diggade då, Johan, när den här kom? Ja,
Fast jag var inte på andra kvällen, jag var på första kvällen. Jaha, du var inte på du var bara på en regniga. Ja. Titta, där har vi Tommy där. Det är en mytarist. Han är duktig. Han var ju bra ersättare, alltså. Det funkar ju. Oh ja. Hur tror ni att Warren Bruce hade fått den här rollen? Nej, han hade ju inte ställt upp på det. Nej. Det har han ju sagt så många gånger. Ja, men du, Bruce kan ju säga det nu i efterhand, men om de hade gett han ett kontrakt med mycket stålar, då tror jag verkligen han hade ställt upp. Men hur skulle det ha blivit om man skulle ha haft på sig kostymen och... Jaha, Men jag Thomas. tror att Bruce är ju liksom så här att han respekterar nog Ace ganska mycket och sminket. Ja. Så jag tror inte han hade gjort det. Jag tror definitivt han har gjort det med rätt dollar. Utan han Ja, skulle jag ju tänkte säga det. Hade det varit det här så hade Jaså, ni tror att Bruce är så billig? Billig? Nej, jag tror inte det. Skulle han hellre Nej. spela i Kiss än i Grand Funk, vad de nu heter, Railroad eller i 10 år? Definitivt liksom, han har tagit den och få lön liksom, allting betalt och så 50 Ja, och få lax per fortsätta. konsert. 50 000 per Och då kanske konsert. de, och fatta då hur, då kanske de kunde lyfta in liksom Tears of Falling med det sättet och Crazy Crazy Nights skulle låta bättre för Tommy hade ju faktiskt problem med de solorna. Han hade ju inte riktigt känslan tyckte jag i Bruce solon. Han var bättre på att kopiera Ace. Så att det hade varit intressant att se, men Kanske säger en hel del om Ace-solon jämfört med Bruce då. Ja, the Wild Animals är riktigt vilda där i gropen allihopa. Are you having a good time? yeah. Nu kommer en bra låt. Dr. Love nu. Nej. We go on Call out, Dr. Love. Första skivan. something from maybe the first album. Han brukar alltid säga fel skiva, men han kanske prickar. Maybe something you find on Kiss Alive. Ja, det gör vi. Det är säkert, det är alla låtarna nästan. When you're down in the Cold Gin! Oh. Rösten tog slut. you need something to bring you. Oj, ska jag säga upp högt nu? Ja, håll det till facetten. You need something to bring you. Stackarn. Det där måste ju varit jobbigt för Paul hela sista tiden. Ja. Det här är så skönt riff. I'm Alltså, not talking about riffet i den här låten nu är ett av de bästa. Han pratar inte om I glögg. love it. Glögg is good. Ja, det är rätt kul när jag frågade mina döttrar, vad kom ni ihåg? Då var det en som sa, ja när han pratade om glögg tyckte jag var kul. Så att, Glögg. ja, Glögg is cool. jag tror han säger det någon flera gånger också. Så här. Helt otroligt vad den låten överlevde 80-talet. Kommer du ihåg när de körde dansen 88 i Japan till Cold Gin på intro? När de hoppar från sida till sida. Ja, Det just såg det. inte bra ut. De försökte hitta på en dans själva. Ja, det såg inte bra ut. Han var yngre då. Ja, nu har han Tommy gitarr. Han svart. Tommy är väl en av de som har riktiga håret på scenen. Ja, det är han och Bernt som kan ha sånt där hår efter 50. So tired. Ja, det är en bra låt det här. Ja. Och det här är ju Ace Frehley när han är som bäst och så när han skriver om sitt eget liv självbiografiskt. För det är ju, alltså, han gillar att dricka och det var väl sunkigt där 74 för honom. Jag tycker det är så skön text också. Det är synd att det inte är mörkare bara. Men det blir väl det snart. Det måste börja mörkna ner snart.
Eller vill du ha en scen som är mörk, typ Creatures of the Night med lite få? På den turnén hade de ju ganska lite belysning. Nej, men den här scenen ser ju mäktig ut när vi var där i Göteborg i 2022. Då var det riktigt, för det är ju mörkt inomhus alltihopa, riktigt mäktigt. Ja, men den här scenen är väl kraftigt nedbantad också för att få plats här. Lite kul att kolla, om du kollar premiären i Vancouver så börjar du räkna de här, de kallar dem ju poddar, de här där de kan projicera bilder. Så blir de liksom färre och färre. Men så har ju Kiss alltid gjort på alla turnéer. Man börjar bombastiskt och sen bantar man ner lite grann eftersom. Men det är ju fortfarande en jättecool scen. Har hans dräkt halkat ner lite på jeansen? Den är ju trasig på en sida för. Ja, det ser konstigt ut. Mitt bröstplattan är inte riktigt. De prövar ju faktiskt 1990 på Hot and Tjej-turnén och låta Paul sjunga halva den här låten. Jaha. Så om man går och kollar på liksom Detroit 1990 så har jag för mig att han sjunger halva låten, alltså några verser. Men det var ingen orsak till att det var så då? Nej, jag tror man lekte runt lite grann där och det blev väl inte så himla bra. Men jag tänkte mer om Gene glömde, varför skulle han glömma texten? Nej, jag tror de gjorde så på båda spelningar i Detroit och det var ju ändå ett halvår emellan dem tror jag eller någonting, så att det var någonting de körde. Det är en som undrar vad fredagsölen är. Här är det. Om du har ett foggäst på fredags ska jag sitta ihop med ordet efter dem. Det är jävla mycket ljus på scen hela tiden. Ja. Det här sa ju Ace Frehley att Gene Simmons skrev den här delen av låten där. Aha. Men han tog ingen credit för det. Nähä. Undrar många som missar det för att de inte fick biljetter alltså. Var det så jäkla hårt på biljetter? Det fattar aldrig jag. Men alltså, de här 2 dagarna var det ju typ 12 000 personer. Det var ju Skandinavium, ett Skandinavium en kväll. Nu ska man trycka in... Det var en bra utmaning till Destroyer Alive att göra samma grej med Tönsberg. Ja, bra idé. Det kan man göra, det är bra. Ser du Nils? Titta där nu. Ja, just det, nu ska jag skjuta raketen och där snart va? Är det dags för det nu? Ja, det är det snart. Det är det. Det är solodags. Om du tittar längst upp på gitarren sitter ett helt paket där uppe med någonting. Ja, ser du. Hur funkar det där egentligen? Skjuter han iväg någonting alls eller? Jo, han skjuter iväg. Det åker iväg någonting. Det kan det väl inte vara? Han skjuter väl ner skärmarna i taket. Ja men alltså, han måste ju skjuta iväg typ ett knallpulver, puff! Och sen tajmar de det med att släppa någonting från taket. Det är väl så det funkar eller? Ja, det. Eller menar du Roger att han skjuter iväg en raket som letar sig upp i ljusriggen och träffar? Ja, det kanske är så det är. Nej, men så måste det vara. Ja, det måste vara. Ja, det är väl så det är. Nu får jag in en massa kommentarer från... Ja, vad är det för ljus som kommer? Någon som har på telefon. är ju jättesölen. Vem är det som har telefon på? Det är Johan Wallin tror jag. Han har glömt av. Du glömde stänga av micken. Höj! Titta på Paul, han rör på sig mycket där. När gick ni och pinka på konserten då? Hade ni någon sån här pinkpaus? Nej. Det var bra när det kom det här solot mellan G... Är det som är nu kanske? Det är solot med Paul och Ace? Nej. Tommy.
Nej, det kommer senare. För Det kommer efter en riktigt Då var det läge häftig att gå låt. lite till höger där till toaletten och få den Ja, så vägen. du tittade inte på gitarrkursen där? Ja, men jag hade ju sett den första kvällen, så andra kvällen då tänkte jag, nu Nu är det dags att dra. är det dags. Men det är alltid kul och det är ju en annan grej när man är på sån här konsert. Om du går på såna här toaletter fullt med... Det är ju roligt att stå och pinka med Kiss-fans och stå och surra. Ja, men på riktigt. Då hör du inte konserten, du kan samtala och så står du och surrar i 5 minuter där och sen går du in igen. Så det är ett tips. Ja, nu kommer det här typiska. Men fattar när de körde bas-solo, lead guitar-solo, Paul Stanley-solo och trum-solo. Det var lite mycket. Det var 80-talet. Ja, men vi har ju bas-solo, trumsolo på Stanley. Du har inget Paul Stanley-solo? Jo. Ja, du tänkte det när han gör det tillsammans Ja, med... när han gör gitarrkursen. Då. Ja, det är inte bra. Ja, nu har vi Jag hört vet inte, färdigt. vurmar ni för de här solorna? Nej. Jag tycker att det är... Titta, såg du? Ja, var det riktigt raketer? Han sköt sönder den där jäveln. Aj, aj, aj. Det där blir ju Det var dyrt. bra för... Det är löneavdrag. Jan Westerberg tycker att man inte ska ta några kisspauser under Kiss. Nej, Nej, rätt. då är man på konsert. Bernt har fått en fråga här också. Ja, men självklart. Det där är Cold Gin. Det är hemkört. Hembränt. Oj. Titta, nu hade han sönder en till. Nej, nu alltså, det här blir dyrt. Det här blir ju löneavdrag det där. Ja, men jag ser det ryker ju ganska mycket på Kiss det. Jag lyssnade på en intervju idag med Blackie Lawless. Han var gäst på Eddie Trunks podcast. Ja. Och han pratade om att de hade olika lukter på sin rök. Det var ganska fränt. Han ville skapa en karnevalstämning. Om vi tänker långt tillbaka när det var liksom skäggiga kvinnan och starke man och sånt där. Då hade de popcornlukt på en sån här rök. Fan. Och lite sådär. Det tycker jag var rätt häftigt. Det visste jag inte att man kunde ha. Det måste varit på Electric Circus-turnén då. Ja, nu var det. Ja, nu har han lekt färdigt. Nu är det bra. Nej, det där är aids. Och kolla tefatet i bakgrunden. Det såg jag inte live. Wow. Men det är den som kommer med Ace som ska hämta upp någon här. Det är Jendell. Ja. Va? Fick de skit från en vakt när de inte satt ner? Det var Ja, men Det var märkligt. Jag har aldrig varit med om. har sagt att han sjunger i dödsmetall så tyst. Nu dödar du streamen. Nej! Gjorde jag det? Ja. Nej. Johan Wallin trillade omkull. Men det var han stötte till någonting där, Johan, så att hela strömmandet slutade. Nej då. Där är den. Ja. Jag ber om ursäkt. Jag har så här automatiska hörn på datorn så jag flyttar musen lite här. Marco, kan du stänga av Johans mikrofon? Jaha, But you know what this song is about, då gör so vi you det. can sing it. Vad gjorde Johan då? It's called Han stöp där under skrivbordet. Aha. Lick It Up! Lick it up, On the way to the know me better. Här är Bernts favorit. Är det det? Ja, Det du vet går jag igång. inte. Det har jag sett. Du går igång på den här låten. Nej. Jo då. Och så skriker du så här, slicka mig. Var då någonstans? Jag undrar. Under armen. Ja, kanske.
Nej, men jag mejlade en grej till er killar. Jag hittade ett sånt här gammalt klipp från 1995 när jag hade skrivit ner mina favoritlåtar med Kiss. Ja. Och då var det jäkligt kul eller intressant att se att nummer 2 på min lista var Lick It Up. Och där är ju inte på topp 20 längre. Men jag antar att det beror på att den är så överspelad och har spelats så många gånger. Men det är väl ingen fel utdragen. Nej, det är ingen fel, men inte nummer 2 bland mina Kiss-låtar längre. Men ja. Jo då. Nu är Dr. Love i farten. Han tycker vi ska snabbspola. Ja. Ja, men det är ju det. Vi har hört den för mycket. Slicka mig. Det är de den sjunger. Det kanske är så jag har hört låten alltid. Ja. Ja, säger Bernt på en. Jag känner väl dig, Marco. Jag vet ju vad du tycker. Undrar hur någon tjej skulle reagera om man bara slickar på henne på konserter. Det är ju den låten ju. Bernt går igång på allt. Men nu när ni pratar så här, det låter ju nästan som man säger. Slicka. Ja, slicka mig. Ja. Det kan bli Bernts nationallåt där. När han går till pendeltåget. Då. Men nu när jag säger att Paul Stanley låg där, det var någonting som slog mig under de här båda konserterna som jag såg. Att han såg så himla glad ut på scen. Han var inte rus, han var lycklig. Ja, men han visste att det var snart slut. Nej, men jag tror inte det var det. Alltså, han vågar liksom känna att det är snart slut. Men det här är ju det bästa som finns. Och så liksom, det såg man på honom. Jag tycker han var MVP på de här konserterna. Titta vad glad han ser ut. Jaha, Gene gick iväg där nu. Ja, nu får ni klocka Gina här. Hur länge är han borta? Titta, publiken är med där. Men det är så man kommer ihåg publiken i Dalhalla. Att det var med hela tiden. Titta katterna. Är det här The Who? Eller vilka gjorde den här? Ja, det är The Who. Ja. Det är snyggt med de där katterna vid tre ögon. Var det inte så, Mark, att vi fick kritik för att vi sa att Gilson måste gick av scenen? Men nu ser ni ju att han gick av till. Ja, men det var den här första gången han inte kom tillbaka. Första dagen. Där vi undrade om det hade hänt honom någonting. Ja. Det undrade ju Paul också själv. Ja. Men han hade bara glömt bort någonting. Yes. Titta vilka lasergrejer och lampor. Ja, det är så 1990. Nu kommer Gene igen, nu är han tillbaka här. Nu händer det saker. Oj. Så kommer Kiss-loggan där bak sen. Kolla. Hur kommer det så att de petar in den här Won't Get Fooled Again-grejen i Lick It Up? Är det någon som vet det? Det började i Finland, om jag minns rätt. För det är första konsert året innan i Helsingfors. Nej, det var redan från 2008-2010. 2017 gjorde de det också. Då var det ju, åkte upp på en platå med massa grön laser. Men jag tror att det var redan 2008-2010 redan. Men då gjorde de det inte hela tiden. Jo. Är ni säkra på det? Ja. Vi får väl lyssna med Folkdomstolen. Vad säger Folkdomstolen? Är det någon som vet utav våra tittare när de började med Who-spektaklet här? Det var tidigare. Jag tror de körde redan på Asylum. Nej, då körde de låten Ja, hela låten, ja. Men sen har de ju som bantan. Jag menar, det var då de började. Paul har spelglädje. Han tycker det är roligt. Ja, det har han. Titta på han. Jag tycker han gjorde bra spelning. Han tänker på Bernt när Bernt skrek slicka mig, då vart han glad. Fina ni är. Ja. Nej, men på Asylum-turnén då kör de ju faktiskt det som
ett extra nummer på Onkel Soldagen hela låten, så att de har väl alltid gillat den 2010 är det någon som påstår här. Ja, men det är på Sonic Boom-konstturnén. Ja, jag har för mig att det var någon. Är det där Magnus eller? Vilken Magnus? Magnus. Vad ser vi det? Ja, det är Magnus. Han skulle döma en match och sen skulle han komma in här. Mr. Paul Stanley. Mr. Cool Stanley, är det han? Nej, Paul 14 Stanley. Ja, det är Vi har Cool koll Stanley. på det, Magnus. Vi har koll på det. Det är bra. Det här är Tack ju bra, Det är stjärnreportern i nya Destroyer. Kolla. Nej, men var om man fint. tänker rent historiskt för Kiss, så var ju det här en jätteviktig låt för Kiss karriär, i och med att de hade ju fullkomligt tanka både Creatures of the Night och The Elder var ingen som brydde sig om. Och sen blev ju faktiskt Lick It Up en smärre hit och gick ganska het på MTV och vände hela skutan ett tag. I know we got Stockholm, we got Göteborg, we got... came in Ja, from... speciellt Bruce bensparkar Ja, är just inte det. bra. Ja, de är lite It's fjösiga. awesome to have you. Det var ju på den Gene tiden. fixar bra. De hade inte Gene och Paul enormt You're looking at us. på den tiden. Ja, Gene hade en jättebra high kick alltså. We're looking at you. Bruce var lite töntig. Paul Stanley hade en bra round kick. No Men idea. Bruce Kulick var ju alltid stel. Sweden. Take a look at yourselves. You're beautiful. Beautiful. Ja, det här gjorde ju med vår Magnus Fredriksson. Han åkte från familjen i Kroatien upp till Dalhalla. Tur och retur. Mitt under solsemestern. Ja, Nej, men och på vad- riktigt, det känns ju, är det riktigt bra att göra det? Nej, det Ja. vet vi inte. Det vet vi inte. Jag skulle ju vilja veta vad hans familj sa när han drog iväg. Han fick nog rätt så mycket utskällningar. Jag skulle ha lagt Ja. resan en annan vecka. Titta på publiken. Oj, oj, oj. Ja, kolla. Där var ju en kille där, vad hette han då? Han med... Kände du Han igen måste ju ha honom? ADHD. Bra identitet, va? Han med ADHD. Det mest ADHD-iga Kiss-fanet. Vem är det? Är det Patrik Larsson? Ja, Patrik. Han är ju jättesnöd och trevlig. Ja, men jag tror han har ADHD. Han har lite överenergi ibland. Just ADHD. Dr. Noah. Nu kommer en bra låt. En av mina favoriter också. Aha. Dr. Love. Bow. I'm talking about. Ja, han ser cool ut, Paul, alltså fortfarande. Det får man ju säga. Oj, oj, oj. Ja, Aj, aj, aj. I'm talking about Dr. Love. yeah! Den passar så bra. Jävla bra. Va? Vad sa du, Daniel? Jag säger bara att det är så jävla bra. Marco, vi har en rejäl diskussion i chatten som du bör lägga upp en efter en om Kroatien och huruvida man ska åka till Kroatien för att se familjen istället. Ja, men alltså det. som Kiss-fans får vi ändå ge den här killen cred. Jag menar, Ja, du det. far från en sommarsemester med familjen för att se Kiss. Det är väl ändå bra. Magnus är Kiss-fans. trogen. Han är nästan en sån här... Han är nästan en mulla i Göteborg när det gäller Kiss-grejer. Ja, men han hade tydligen lovat att inte åka. Ja, men Man får vara lite Magnus man får kan vara inte lite hålla så. påhittig om man ska... Magnus fara sa på alla säkert, Kiss. jag har lite ont här, jag har fått för mycket sol. Ja, nu måste kan fara jag hem. åka. Nej, men kolla i kommentarerna får ni se. Ja. Ja, men låt, det är bra. Ja, hon tvättade mina... Ja, men det är bra, Magnus. Ja, det är bra att du har koll på frugan. Hon är han har en väldigt trevlig fru också. Och skriva Absolut. så här på väg då. Ja. Och Kiss. Call me. Det enda men jag tycker jag stör mig lite på Erik Singer att han ser så slapp ut ibland.
Tycker du? Ja, han ser inte så engagerad ut när han är bakom trummor ibland. Kolla, titta på publiken. Nu går vi igång igen. Ja, kolla vad... Kolla, Vad är mobilerna? Vad är mobilerna? Aj. Men kolla här, vet du. Det är inga mobiler. Nej, kolla vilken... Alltså den här låten funkar verkligen bra. Han kan inte ha haft lätt att få ihop en film när det inte finns några mobiler. Det är bra Vi får väl se efter texterna vilka som har skickat filmer. Ja, jag vet att jag finns med där. Ja, det förmodligen. Ja. Kolla, titta. Oj. Ja, det är bra. Fan, bra. Det är en Fast bra det här konsert, solot gör ju Vinn i Brasilien så jävla bra alltså. Ja, Han ser brutal ut där. Så ser han så jävla arrogant ut också. Haha, jag kan spela gitarr. Alltså när Vinnie Vincent var på, då var han på. Alltså då är det svårt som kan... Jag tror ingen Kiss-gitarrist toppar honom nästan. För han, om man gillar lite hårdare Kiss. För han kunde liksom lyfta en del gamla låtar till att bli metal. Men han ska inte göra de här gitarrsolon alltså. Nej. Men det är en annan sak. Det ska ju inte finnas överhuvudtaget, tycker jag. Här får till och med Magnus hejarop här. Heja man. Är man Kiss-fan så är man. Det är bra. Precis Magnus. Ja. Är det någon annan som tycker också att Gene ser lite loj ut här? Nej, han bär på mycket utrustning. Tänk på det. 25 kilo. Alltså Kiss själva måste tycka det är fan så mycket roligare att spela än att alla står med mobilkameror liksom. Ja. You know why? Nu kommer slutrefrängen här nu. Ja, här var det som de missade på första kvällen. När Gene bara gick. Oj. Jävlar vad elak han ser ut. Ja, du går ju igång på det där. Jo då, du går igång. Det där är nästan så att du blir lite varm i byxan nu på det här. Du är en stort Gene-fan du. Ja, men den här skivan firar ju, vad är det? Är det 40 år i år? Det kan ju vara någonting att prata om. Nej, 50. Är det 50? Ja, det är helt sjukt. Alla kommer börja fira 50 nu snart. Ja, det är ruggigt. How about here's something we don't always do? Ja, nu kommer en riktigt bra låt också. Från samma skiva. This comes from Rock and Roll Over. It's called Making. Det här var ju en surprise. Ja, den är så bra. Just det var det som var överraskningen. Oj, bra riff. Det är sånt här som men jag har haft lite svårt för hur han sjunger refrängen. Han bara... Nej. Ja, men jag tycker alltid han bara... Love. Han har aldrig lyckats få till det som skivan. När det håller på och händer saker, då blir låten man sådär. Ja, okej. Det kan vara det, ja. Och så Patrik Ek med sin guldjacka liksom. Patrik är igång där. Ja, en utav mina favoriter. Det var ju samma med, vad heter den? Take Me. Herregud vad bra. När hörde du den då? Nej, inte på den här konserten. Nej. Men den var på Rock and Roll Over-skivan. Ja, den låten är ju grym. Take Me. Lite busig text också. En röd gitarr, det kommer jag inte ihåg. Han hade många gitarrer. Ja. Det är lite intressant att Gene fortsätter med den där Punisher-basen som han tog fram till Revenge-turnén 92. Han tyckte om den. Till, liksom, jag tror att det har att göra med hur tung den är och hur den liksom ligger liksom kvar när han spelar. Han behöver inte hålla kvar den där uppe för den är ganska lätt, tror jag. Så att där hittar han en bra stil på basen. Men jag gillar ju X-basen bäst. Ja, den är cool, den ser coolare ut. Men jag tror att när man ska välja jag tror den där är bra att spela på, lätt spela. Titta för publiken, lite loj publik här på låten här. Men den här funkar inte om du jämför med Jenny måste ha varit full på konserten. Hon har glömt att hon spelar den här låten. Nej. Det står det i chatten. Ja, men det är 2 år sedan. Men hur kan du ha glömt det? Eller är det 3 år sedan? Ja, det är länge sedan. Det här är ju en nationalsång för alla. Om bland de viktigaste ämnen som finns. Hur många gånger tror ni Gene Simmons har sträckt ut tungan? Han måste ha världsrekord på det. Ja. Tror du det, Daniel? Bra iakttagelse.
Ja men alltså hur många gånger... Har du räknat hittills idag? Nej men du kan ju börja... Roger som gillar siffror. Ja, kan ju börja kolla alla konserter och räkna. Han kan räkna. Han kan ju göra en överslagsräkning. Ja, där är den ute igen. Du, jag försökte en gång räkna ut hur mycket plektrum det fanns till varje turné. Jag satt och räknade alla plekter på mixstativen och såna grejer. Så tänkte jag att det är ungefär så här många på varje konsert. Det var helt orimligt. Varför bör man räkna plektrum på ett mikrofonstativ? Ja, han är statist. Mitt under en konsert. Så att man kan det. Ja. Ja, var var vi någonstans nu då? Jag var väl längst fram på sittplatserna. Ja, du satt väldigt konserten. långt fram på sittplatser. Jag och Ronny stod mitt i smeten rakt framför Paul, har jag för mig. Första kvällen stod vi lite till vänster, ganska långt fram. Ja, vid Gin där. Ja. Ja, och andra kvällen stod jag längst fram i mitten. Ja. Den här kvällen satt 10 rader upp och första kvällen... Nu börjar det här skiten. Ja, det här skulle det nästan kunna... Ja, nu är det Pauls gitarrstol. Om man ser någon som går från vänster till höger mot toorna nu, där är jag. Varför lade de till där? Så mycket handlar om att ge pauser till medlemmarna. Men Gin behöver inga pauser. Det där är en myt att han behöver vila. Han svettas. Det var en bra filmning av Tommy där. Det här gjorde de väl inte 22, eller hur? Eller gjorde de det? Nej, jo, de hade något sånt här i Helsingfors. Ja, men det var väl bara men då var det lite mer bluesigt spel. Då spelade de lite också. Det låter ju bara som de har ont i magen, ja. Han har räknat. Kan du motbevisa honom? Nej, det kan jag inte. Kan du inte det? Nej. Det låter lite. Om man gör det 100 gånger per konsert så tar det 3 500 konserter. Då... Det här var jättetråkigt. Men har ni några förslag på vad skulle de kunna ha gjort annorlunda för att gjort det här lite mer spännande? Än det här? Över det här. Lagt in en låt. Ja, men alltså de vill ju att Gin ska vila. Nej, han behöver inte vila. Jo, det är ju enda anledningen. Nej, det där har Paul tjatat om, fast det stämmer inte. Ja, men kan de göra någonting utan Gin på scen som är mer spännande än det här? Ja, de hade kunnat kört Forever akustisk istället. Utan Gin. Ja, det hade de kunnat göra. Ja. Jag kände att det var ett roligt. De körde ju ett tag att Tommy och Eric Singer körde något solo tillsammans. Så alla fick vila med bazookas och grejer. Ja, just det, den där. Nu ska Dr. Love, han får vara kisspaus nu. Han har gått och skitit. Han öppnar luckan där bak. I utrustningen. Det har ju publiken pratat i kameran till och med. Jag kollar hur många händer som är i luften, det är inte många. Ingen som bryr sig. Nu skriver Jan Westberg som sa att man inte skulle ha någon kisspower. Nej, men han tog... Nu är det faktiskt kisspaus. Ja. Det var det jag sa. Nu kommer han tillbaka. Jaha, vad händer nu då? Nu då? Ja, vilken låt det blir. I got a feeling we got some people that want to act just a little bit more like animals. Oj. I'm an animal, kör då inte där.
Act like animals. Nej, inte den då. Nej. All you gotta do is go. Wow! Eller var det Within som var jobbigt? Ja, det var också. That doesn't sound like a lot of animals. Wow! Titta, man såg All right. faktiskt där. Got this feeling tonight. Second night, and it's a Thursday night. Jag tyckte med mellansnacken han körde, det häftigaste var ju när han sa stand up for what you believe and stand up for rock and roll. Och så ställdes alla. Circus! Det tyckte jag var coolt. Nu kommer Psycho Circus. Jag gillar den här låten. Det är en bra låt. Ja, såklart. Du gillar ju allt med Kiss. Ja, men den är bra. Och jag tycker att det här är ett av de solen på Psycho Circus som låter Ace. Även om det inte är Ace. Så. Titta publik, det här är någon som diggar jättemycket med hästvagn. Ja, guldjackan igen. Är han i farten där framme igen? Patrik är. Kolla symbolerna där på poddarna, det är lite kul. Ja, det är de här Psycho Circus-grejerna som var. Ja, lite... Det var mycket sånt på skivan. Mycket 3D. Ja, de var inte roliga. Kommer ni ihåg alla de här fingrarna som åkte så här? Och gitarren som skulle fram så här. Ja, vi skulle nästan titta på Stockholm 99 så här. Med 3D-effekter. Ja, men sitta och titta på den konserten. Den finns ju på YouTube. Det finns många roliga konserter. Det kom ju ut en 95-konsert nu. Eller om det var från Revenge-turnén. Någon riktigt fin grej som kom Hämta ut. på sig 3D-glasögon. Ja, titta nu äntligen fick han anledning att sätta på sig sina 3D-are. Såklart. Skål själv. Här är en som vi skålar. Då skålar vi. Det var gott med öl idag faktiskt. Vad fan har Bernt på sig nu då? Han har ju 3D-glasögon. Han är ju 3D-man här. 3D-glasögon. Tre glasögon. Jaha, har du också börjat med Göteborgsvits här? Bra där. Munter tycker det är en bra låt det här också. Ja, men jag minns när de släppte den här låten. Nu ska vi alla komma ihåg att Psycho Circus gick till nummer 1 i Sverige. Skivan. Ja, jag vet. Och låten var ju frekvent på alla de här ungdomsprogrammen som gick precis när man kom hem från skolan. Jag tror de hette PM och sånt där. Så att det var en populär låt och de visade den här videon. Rockklassiker också. Ja. Så att det här var ju en succé i Sverige för Kiss. Jag fick ett tag i någon inspelning ganska tidigt ifrån, de hade spelat på radio där det var så här Rat i hela låten, Rat. De gjorde reklam för radiostationen. Jaha, de heter Rat. Ja. Annars är ju Rat ett ganska bra band också. Vem är det som har gjort det här solot till den här låten då? Det är väl han. Tommy. Var han inblandad? Var inte Bruce i studion där? Ja, han var också med. Ja, Tommy Teijo var också inblandad på Psycho Circus. Oj, nu blir det någon... Kolla! Trumsolo! Nu ska han visa att han kan spela trummor. Jag kan brukar gilla symboler lite för mycket på sina solon. Jag tänkte på det på Revenge-turnén. Jättemycket symboler. Varför kunde han inte ha sitt blonda hår egentligen? Ja. Nu går det ju inte när de kör det här. Det hade väl gått? En blond Peter Criss. Nej, det tycker jag inte. Hon med tofsen där i publiken, hon är igång hela tiden där. Jo, men det är ju ofta någon sådär som är riktigt extra laddad, det är kul. Någon som har käkat en bra tablett in. Ja, då blir det liksom ännu större upplevelse. Har vi några fler sådana här grejer? Jo, vi har bassolot har vi kvar. Ja, men det är ju ändå en poäng i det tycker jag. Alltså det är en poäng? Ja, men med dräglet och allting. Ja, du tänkte så. Jag minns faktiskt första gången jag såg en Kiss-konsert med min tjej. Jag tror det var 2010 i Stockholm på Stadion. Och så skulle Jean börja drägla. Och hon sa då liksom,
Dreglar han nu för att han är gammal? Eller är det någon effekt där? Hon var inte så impa. Nej. Trumsolo är en höjdpunkt för Jenny. Hon gillar när det bankas. Då kanske hon är trummis eller någonting. För att, Nej, hon håller på med basar har jag förstått. kanske gillar basljudet. Titta, där nu är det han ska titta i kameran här och hålla på. Ja. Vad ska han spotta? För det där förstod inte jag riktigt. Det är äckligt. Men Gene gör ju det också. Ja, det är äckligt. Det här med handduken, fattar ni det då? Ja, han måste torka sig där lite. Ja, men det är väl jättetamt. Va? Ja, det är lite häftigt. Första gången var det lite roligt. Men sen om man sett för många Kiss-konserter så är det inte roligt längre. Nej, vilket turné var det han hade bazooka på trumsolot? Sonic Boom tror jag han hade. Ja, 2010 tror jag. En gång sköt han åt fel håll, vet jag de pratar om. Jaså? Oj. Så. Nu är Patrik Sweden här, han som inte gillar Kiss. Han ser alla poddar, men han... Jo, men Patrik Sweden gillar Kiss. Nej, han påstod ju förut att Nej, han gillar Kiss. Han är stenhård. Han är bara ironisk, tror jag. Hej till bästa YouTube. Tack så mycket. Vi bockar. Vi kämpar. Men om vi pratar trumsolon, har ni någon sån där trumsolo som ni gillar lite extra? Peter Criss, 75. Alive. Ja, den är ju klassiker. Den är bra. Jag tycker inte om solon överhuvudtaget. Det kan vara låtar istället. Ja, men du har inget trumsolo där som du tänker, det här är ändå rätt okej. Nej. Jag skulle säga Eric Carr 1990 på Hot in the Shade. Ja, men du är ju alltid på de här. Det var ju underhållning, det var show, det var laser, det var Leon. Ja, det var ju häftigt. Syntrummen. Det var syntar. Gillar du även Mötley Crüe då när han hängde upp och ner och spelade och såna här grejer? Alltså där. Ja, men det är lite spännande. Tänk om man skulle ramla ner. Han glömde spänna sig. Alltså det finns 2 stycken band som jag tycker har riktigt häftiga trumsolon. Det ena är Mick Trucker Suite. Kolla, nu åker han upp. Titta. Ja. Han flyger. Det andra är vadå? Och det andra är estniska Winnie Pooh. De har ju 2 trummisar som de hänger upp i taket, upp och ner. Där får de spela. Nu är lite inne på effekterna. Hon håller på med inte hur de spelar. Basförstärkare. Ja, men eftersom ni båda nämner Tommy Lee och att de hänger upp och ner från taket någon balter, så känns det ju mer som att ni är intresserade av hur det ser ut. Jag visar ibland när jag haft musik i skolan. Då har jag visat trumsolo av trummisen i Rush. Han är död nu, man. Ja. För där kan man säga att wow, kan man göra så mycket trumsolo. Men det är ju inte jättekul att stå på en konsert och lyssna på. Det är mer så här tekniskt roligt att se vad man kan hitta på. Då kan jag nog tycka att jazztrummis kan vara lite häftigare för att de försöker göra någonting mer av det också många gånger. Hårdrockstrummisar blir så mycket att man ska vara snabb och styrka och banka och... Vad heter han? Kom ni ihåg hur Eric Singer avslutar sitt solo på Revenge? Nej, det kommer jag inte ihåg. Då åkte väl den här statyn. Han spelade O Susanna på munspel. Det är inte bra. Kolla på eldarna här. Här är fint. Det börjar med Psycho Circus, gick över trumsolo och så vart det 100,000 years. Ja. Kolla, det där är så varmt och skönt. Ja, men jag tycker att det här är den bästa delen i 100,000 years. Plocka ut den och gör så här. Jag tycker det är bra. Jag kan ju säga jag som stod längst fram, det var jävligt varmt när de här eldarna De är varma de där. Ja. Tack. Det vet vi. Peter Criss 100,000 years Cobo Hall 76. Det bästa. Ja, men det kan jag hålla med. Mycket rätt. Mycket snyggt. Nej, den trumsolet det coolaste som fanns. Ja, då var man imponerad. Men det var ju en annan tid då, skulle jag säga. Aj. Jag tycker det är coolt. Nu var du snäll när du sa så.
Det är bara Gene solo som är coolt för fan. När det gäller solo. Ja, men du är ju fanatiker. Ja, men jag håller med Roger, det är överlägset bästa solo. Du vill se dreglet. Ja. Man ska väl coolt att snurra på trumpinnarna. Man ska också snurra på trumpinnarna. Jag kan också snurra trumpinnar. Duktig Roger. Aha. Ja, bra där Roger. Har ni på skrytet? Nej. Jag ska passa på att visa. Det här är nog det snyggaste turnéprogram de har haft någonsin. Jaha, det som såldes där uppe? Ja, när det är 50 konserter kvar. Nu kommer min favorit. Titta! Ett UFO har ramlat ner där. Ja. Det är bassolo nu. Oj, oj, oj. Du pratar trumpinnar. Det är ingenting du samlar på då, Roger. Nej, Jag gillar ju att plocka trumpinnar. Det är bra när man är lång på konserter. Då når du lite före de andra. Så den här plockar jag ju senaste konserten jag var på. Titta, nu är han farlig. Koncentrera dig. Och sen plockar jag den här. Jag vet inte om ni har hört det här bandet. Crazy Licks. Ja, men det är inte bra. Ja, ganska bra. Kolla på Gene här. Titta vad farlig han är nu. Jag har den här filmad precis mitten av scenen. Så har jag film på det här. Också. Vad har han för trumpinne? Han jagar myggor där uppe tror jag nu. De har inte kommit än. Tror ni inte det? Nej, jag vet. Jag bor ju ännu högre upp. Han tittar på myggorna då. Och varg han är, titta. Ja, men det här Alltså, tycker han jag ser ju funkar. så jävla farlig ut alltså. Ja, men jag tycker det funkar, hans bassolo, genom hela Kiss karriär. Ja, när de tog på Vad är det som är farligt med honom då, Roger? Vad är det Ja, men han ser ju så elak ut. vad är det du går igång på, Roger? Berätta för oss. Här. Jag vet inte, det är någonting. Det Jag är på din sida. Det är någonting som du går igång på när du ser Gene. Ja, men det som är fascinerande när man ser det live också, det är ju att du kan titta och se en 14-åring bredvid dig. Och han tycker också att det är coolt. Han går igång på samma sak. Jajamän. Med just det här gröna ljuset så blir det vitt. Titta, precis när nu han ska kommer den. börja. Ja. Titta, nu Det är kommer så den. jävla coolt det här. Nej, Alltså. titta, lite fint. Oj, oj. Sen var det ganska coola effekter på de här poddarna de hade samtidigt. Med Gene-ansikten som dräggar blod på alla dem. Det var rätt häftigt. Kolla. Oj. Men coolaste bloddräglet det är ju typ 75. Där ser han ju riktigt det är elak snyggt. ut. Det är riktigt 100,000 snyggt. years. Typ Cobo Hall. Ja, det är det snyggaste. Ja. Titta. Oj, oj, oj. Det där skriket tycker jag var lite coolt de la in. Det funkar bra. Och sen är det förbannat jävla bra live-låt som när han åker upp i taket nu. Alltså, Oj, den är ju så bra. Ja, nu ska han se så här mallig ut här. De ska ju säga Gene, annars fortsätter han ju inte. Ja. Måste de Men säga Gene. titta på skärmarna på sidan där. Han ser ju så jävla elak ut. Ja, han är grym. Nej, men Jenny Skill har ju en poäng där, alltså rent tekniskt så är det ju ingenting om. Well, all right. Det här är bra låt. Aj. Let's go! 1, 2, 3, 7. Titta, nu ska han upp han som är höjdrädd till råga på. Ja, det här tycker jag funkar nästan bättre än när han får upp i de där vita snörena som de körde många år. Ja, det där är snyggare. Det är snyggare. Jag tyckte det här var bättre faktiskt. Det här måste vara Johan Wallins favoritdel där han är där uppe. Och dreglar och har sig. Den här Absolut. låten,
Men vad tycker ni om Bob Ezrins produktion på God of Thunder på Destroyer? Den är bra. Det är bra. Ni gillar de här barnskrik? Ja, det ingår i låten. Jag håller med. Plåga barnen. Jag har den utan barnen. Ja, men det är inte samma sak. Det ska vara man ska plåga barnen. Det var Bob Ezrins ungar som sprang runt i studion som har spelat in där. Det var rätt bra. Jag ska dela den i Anchor-gruppen utan barn. Ja, det här är nog en av mina favoriter. Jag tyckte den här var så jävligt bra med Eric Singer och Bruce Kulick. Jag tyckte Bruce Kulick gjorde solot så mycket häftigare. Om det går att lyssna på vi får väl göra en livesändning med någon av dina 90 konserter som du gillar så att du är glad. Så att du är glad hela tiden. Varför skulle det är en bra period. De var ju duktiga. Marco, ta bort muspekaren i bilden. Vem är det då? Du har muspekare i bilden. Är det inte din egen då, Roger? Men jag kan ju peka så det där är Gins näsa. Jag tror det är din egen som du har där. Nej, min är på ett annat ställe. Jaha, vad pekar du på då? Oj, det lät lite. Jag håller med Bernt, alltså sminkningen påminner om tidig 74-sminkning. Nej, det är ingen tidig 74. Ja, det är så tjockt på något sätt. Ja, men han ser ut som en dödsmetallare, Batman eller något sånt. Titta, nu är han där uppe. Jaha, doktorn tycker det här är ikoniskt. Ja. Han verkar gilla Gene han också. Alla gillar Gene. Man ser publiken lite tagen och chockad här nu. Ja. Finns det eller kommer det komma en bootleg? Det finns redan. Ja, det finns väl bootlegs på Dalhalla har jag för. Ja. Johan. Ja, det finns både filmat båda kvällarna och ljudupptagning. Men finns det inte vinyl också? Jo, det finns på vinyl. Ja, första kvällen. Ja, är det bara första? Aha. Ja. Titta, där var tungan framme igen. Vi jobbar på kväll 2. Vadå, vi jobbar på del... Är du inblandad i det? Ja, det ska jag inte säga. Jaha, nu kommer det fram här. Ja. Bootleg Crazy släpper bootleg. Aj. Det sa jag inte. Nej, men jag tolkar det så. Finns redan, säger Clifford. Mr Postnord. Ska vi börja kalla honom. Visste ni att han har en pizza i Katrineholm? Döpt efter sig. Wow. Han hävdar att han inte har det. Jo, men han har det. Den heter Postnord. Det är en sån här dubbel-T-fat. Så har du paketkniv som kör This is so awesome. Vad kommer för låt nu då? You know, Ja, det här är there are people here I know. There's a lot of people I don't know. We don't know you, but I know you know us. So, just to make sure, Titta, T-fatet åkte upp. when I count to 3, I want everybody to say my name as loud as you can. Do you love me då kanske? 1, 2, 3! Hej, Love Gun. Ja, I love gun. Utan att han åker iväg också. Ja. 1, 2, 3! Så typiskt Paul det här. Now, Ja, men han behöver lite let's see if you know this. I really love you, baby. Kan han inte dra det här Let's get skämtet från together 84? we can. Ja, precis. Storyn. No more tomorrow, baby. My Levi's. Ja. Open up. Det hade ju varit lite roligt i att de hade dragit det skämtet. No place for hide it, baby. Den satt han rätt bra. You put the trigger on my. Can I
tell you something? Hej Linus! Everybody's Ja, got det var ju Här han ser som jag. hade soundtracks. Ja, det var han everybody's som är på gotta affischen stand up for something. som jag gjorde. Det här tycker jag var coolt. Just den här biten. Här ställer sig verkligen alla upp. Ja, Det här var mäktigt alltså. kolla. Ja. Det var liksom bara wow. Halleluja. Till och med Astrid 75 redan. Oj, vilken bra låt. Men varför har man kastat bort I Stole Your Love? Jag saknar den. Det var länge sedan de spelade. Ja, kolla vad det rök till där. Titta. Det är en bra låt det här. Ja. Herregud. Men den den var är ju lite småstulen den här låten, det vet ni. Alltså, från vem då? Ja, det kan vi prata om någon gång. Men det finns ju en annan låt där man plockar. Ja, vi får väl ta det i Love Gun-avsnittet. Ja, det blir nog bra. Men först ska vi igenom... en Det lång är resa. 3 år. Ja, men förmodligen. just det. Alltså inte, det är förmodligen. Om vi lever. Men det är väl, men det är Var väl kan bra. man hitta bootleggen till Dalhalla? Johan, På de sedvanliga Man ställena får där. söka på nätet. har du ingen kontakt du kan lämna ut här? Nej, jag- Slutsålda de där. Bertil, här, Ja, är precis. här är mobilnumret. Man måste söka på nätet tyvärr. Ja. Så det ska ju vara lite svårt att komma åt så de här samlarna får känna sig lite Du kan unika. få ett tips utav mig. Clifford håller på att förköpa sig så han kommer nog sälja snart alla sina bootlegs. Fan vad han öppnar paket. Kolla, där var en bra vinkel. Kolla, Kolla, någon som där har är filmat hela alla. publiken. Det var bra. Bra filmat det. Hej bye. Alltså jävlar, det är ju så tragiskt att man aldrig mer får se det här. Ja. Vänta ett tag, du kan få se det så ofta du vill, Daniel. Det är Ja, bara du att tänker titta så. på det här igen. Ja, men han menar på live på scen med bomber Bernt och grejer. vet det, men han vill ju reta sig lite. Nej, det tror jag inte. Här är det en Utan som det är- håller med mig. Saknar I Stole Your Love. Det är en Ja, men jävla- det spelar de den scenen som körde den ju stenhårt där på 92 UK. Globen 96 var Körde de det- den där Ja. också? Ja. Jag tror inte de körde den 97 när jag såg dem. Nej, Nej. Jag tror den var borta. då fick vi Come On and Love Me istället. Ja, den var ju bra i och för sig. För Globen 96, jag har aldrig hört så höga bomber någonsin. Nej, då var det specialare. Jävlar, hela taket höll på att åka av alltså. Ja. Ja, men den är ju rätt så ihålig Globen, så det är så konstigt att det låter mycket där. Ja, men alltså lyssna på ljudupptagning därifrån. Ja. Alltså, det är helt galet Ja. alltså. Alla står och tittar på sina barndomsidoler här. Ja. Det är ju bra. Det är ju jävligt bra. Där gör han lite, titta, han steppade där, såg du det? Ja, du tror han dansar lite grann med sina såna här klassiska häl mot häl-dans. Ska vi se, kom igång nu på. Han klippte till det gitarrsolot. Mm. Det här solot, det finns ju en rolig YouTube-video med Love Gun-solot. Ja, alltså, Där man jämför, fan vad de låter olika. Vinny tillhör de sämre tyvärr. ja. Den gången. Ja, det är sant Bernt, den är fruktansvärd när Vinny spelar. Det var Det tråkigt. bästa Love Gun-solot är faktiskt Detroit 92, 27/11. Bruce solo är ju, ja det är ju sanslöst alltså. Vet du varför jag kommer ihåg att det är den 27/11/92? Det är min födelsedag. Så det är på Alive 3, Detroit. Så jag har alltid kommit ihåg det sedan dess. Ja. Ja. Nej men det är helt sinnessjukt. Vet ni att konserten börjar snart ta slut? Ah! Ja. De är precis börjat. Alltså, ja, den börjar ta slut snart här. Yeah, den Titta, där gick hem. publiken är... Den där gick hem. Ja, den gick hem den där. Den satt som en smäck. Ja. Titta, nu är det mörkt också. Titta vad andra, mycket bättre ser ut på en gång. Ja. Men jag tyckte bästa effekten på Love Gun var ju när han sköt i ljusriggen som han gjorde. Nu är det, många nu är det ljust Ja, igen. nu vart det ljust helt plötsligt. Ja. Vänta, det kan inte stämma. Ja. Så vart det. Det kan vara att det var så Det blir mycket. Det Det kan måste vara vara mycket någon- ljus på scen så de har dragit ner ljuset. Och... Black Diamond nu va? Ja.
mångas favoritlåt får vi säga. Det här, Ja, men det är en ligger bra alltid låt. högt. Det är en bra den låt. här, om man ska ha en omröstning då landar den här 1 eller 2, så jag tror. Handlar om glädjeflickorna i New York på 70-talet. Tänk att det är från första skivan. Ja. Vad sjunger de nu, publiken? De ropar på att de är fascinerade att han orkar stå. Titta. Ja, just det. Det här blir som hans solo lite grann. Ja, men det är bättre än Animalize 84-solot där. Nej. Tycker du inte? Du gillar hans fingertapping. Men det är ju ingen skräll att du tycker det, Johan. Men jag tror du får leta innan du hittar en till som tycker det. Fucking love it. Titta här nu vad snyggt in alla de här glittret, de här ljuspunkterna. Ja, den är cool. Jag minns när de första gången jag såg det där var ju när man fick tag i en bootleg från Hot in the Shade-turnén och så kom den ner på I Want You. Jävla coolt. Nu är det lite hårdare här nu, titta. Ja, jag tycker det funkar bra. Men han har tagit bort de här fingerfräserna. Ja, men han bygger ju upp stämningen för låten med det här solot. Det är bra. Det här gillar jag också. Det är det. Han är ju ingen solgitarrist, han är ju rhythm guitarist. Och här kan han använda Han gör det jävligt bra. Och han är en bra låtskrivare. Här spelar han ju en rytm. Så det här funkar ju, men han ska ju inte börja tro att han är Eddie Van Halen. Det här är precis lagom. Han tackar. Ja. Oj, han gör hjärtat till alla. Men du, vilken konsert var det han fick de här dockorna? Var det första kvällen eller var det andra kvällen? Kommer du ihåg? Det var nog första. Vi får det var se. rätt häftigt. Vi får se här. Det var ju någon som kastade upp dockor till honom, så satt han fast dem i västen och lirade. Det var lite ovanligt. Well, I got a question for you. Jaha, han har en fråga här. How many people here know a song called Black Diamond? We'll sing it. If you know it, you can sing it with us. Out on the street for a living, bitches on every car. Nej, det där dög inte så. Det är fint. Det är en finne i publiken där. Han har en sån här minskokeps. Han körde på ändå. Oj, titta här nu. Nu verkar han lite vaken igen, Erik Seger. Ja, men nu måste han jobba, vet du. Ja. Han jobbar 2 låtar i rad här nu. Kolla på katterna där de lyser så här häftigt. Men de hade inte de här stora uppblåsbara figurerna på den här svängen, va? Nej. Eller hade de? Nej, det Det var hade nog de. 2022. Ja. Jag tycker jag såg cool ut. No. Ja, det är fina Hur annorlunda grejer. ljud är mot Vad sa du? Blu-ray-disken. Aha. Men det är ju de har ju fått säkert jaga ljudet också. Ja. Vem föredrar ni på sång i Black Diamond? Är det Peter Criss, Eric Singer eller Eric Carr?
Tycker alla 3 gör det bra. Ja, men Peter Criss, ja, det är originalet för mig på den sen. Så Ja. det, Gammal och bitter. nej, men jag tänker då när han var som bäst. Inte 79 eller något sånt här, men när han var som bäst så var det... Nej, jag tycker alla 3 gör det jävligt bra. Ja, de med gör tanke det bra. på Den Det gör de. perioden. Ja, det håller jag med att de kunde ha haft lite rekvisita runt hela Hade de Dalhallen. några sådana Så, ja. här Kiss Army-skyltar? Hade de det? Nej. Nej. De kunde ha haft lite mer grejer tycker jag. Nu vaknar Marco efter nästan 2 timmar. Tack. Ja, men när du säger... Asylum-loggan Oj, oj, skulle oj. de haft. Nej, det skulle de inte På ha. golvet. Asylum-golvet. Marco, blir det bättre när du säger det än när jag säger det? Nej, när jag läste här nu. Här är det... Peter Criss är bästa trummisen. Ja, såklart. Som Black Band. Men, det där, men de gör ju det alla bra. Det kan man ju inte säga någonting. Ja, det var bara synd Eric Singer fick inte göra det så mycket på Revenge-eran. Det var det på sluttampen i Japan typ 95. De körde den ju aldrig på Revenge-turnén. Det tycker jag var en miss. Ja, vilken låt alltså. Oj, oj, oj. Ja, det är en bra låt. Ja, den är bra. Mycket fin. Flyger han upp nu på... Ja, Ja, visst är det så. lite ska han väl upp. Men det här, Bernt, det här kom väl till under Creatures of the Night-turnén med Vinnie Vincent. Det var det första gången de spelade det här. Ja. Jag tror det va? Titta, nu börjar kameror komma upp där. Så det, nu var mobiler uppe. Oj, de där klassiska. Ja. Ja. Och titta, katterna kommer upp. Där har vi dem ja. Kolla. Ja, snyggt. Det ska vara lite eld på köpet också. Det var väl 80 de hade de här snurren också? Ja. Ja, med Eric Carr vet jag de hade den där. I Sydney. Men det är väldigt lite mobiler uppe ändå. De flesta koncentrerar sig på konserten. Faktiskt. Ja. Det är trevligt. Den Ja, här just det. grejen vet jag inte om jag tycker är så cool. Ja, den var väldigt Ja, de kort. frös inte så länge. Vissa Det var- år körde de att de skulle stå jättelänge. De hörde i efterhand vad du sa. Ja, Det här var inte ja. coolt. Nej, okej. Ja, bra. Jävlar, de smällde på med Ja. grejer alltså. Ja, men det är ju Kiss, det ska vara Ja. så. Tänk om de inte gjorde det. Det skulle vara jättelöjligt. Ja, jo, absolut. Crazy Nights-turnén i Sverige. Men om vi säger effekter då killar. Vilken tycker ni är coolaste smällaren som de någonsin har dragit iväg på vilken Kiss-turné som helst? Det måste ju ha varit 1983 och 1980 i Stockholm. Var det någon smällare då? Nej, precis. Ja, jag skulle nog säga en av mina favoriter är när de spränger huvudet där på Statue of Liberty på Revenge-turnén. Jaha, Det är ju jävligt Ja, kul. jag får nästan fan med instämma, ja. Ja, det såg ju mäktigt ut. Det gjorde det. Det som är tråkigt med de här konserterna i Dalhalla, det är att de inte har någon konfetti Rock'n'Roll Night. Ja, det var lite synd. Men Roger, bästa smällaren de har haft genom alla år då? Bästa smällaren. Ja, men jag säger ju Statue of Liberty, spräng huvudet på den. Det är det coolaste tycker jag. Men det här har jag aldrig förstått som Cliff. Jag vet inte riktigt. Att man går tidigare från en konsert. Det är ju sista gången de är i Sverige och spelar. Vart har det bråttom? Jag skulle säga det är helt ofattbart. Ja, avgå. Helt ofattbart faktiskt. Ja, men jag menar, kan du inte vänta? Har du så Nej. bråttom hem? Vad ska du göra när du kom hem? Sitta och titta på gamla Clifford skulle ha gömt Robinson-avsnitt. Ja, för man ska inte gå Nej, någonstans. det är kul att dröja sig kvar också. Man kan surra. Titta, nu. Tänk att han har Han är bra tagit på piano. Han tog pianolektioner för det här. Men vad tycker ni om piano kontra
gitarrer eller backing tracks? Men jag tycker det här ser snyggt ut. Jag gillar nästan det här bäst. Jag tycker det här blir bäst. Snyggt piano också. Eller flygel kanske det är. Ja, Uffe får skärpa sig på sånt här. Man går inte för en konsert. Titta, oj. Känner vi igen några? Titta där Johan Flygare. Jaha, du ser någon. De var där. De sjöng med och så lyckliga. Jag tror alla är lyckliga just nu där, som är där. Var är alla cigarettändare någonstans? Vadå, cigarettändare? Så är det. Det måste man ha på Men det är ju ingen som röker längre nästan. Nej, men cigarettändare alla snusar ju. Det är bättre. Man kan ju inte ha snus uppe så. Det kan man. Ja, kan man säkert. Men det lyser ju inte. Nej, men det går säkert att få sådana som är självlysande. Marco, kan du inte lägga upp Jan Westerbergs kommentar där? Precis, han har helt rätt. Det där tycker jag är så fint och det tror jag många i Kiss-communityn gillar. Det är ju det här samtalet med likasinnande. Nu är inte jag lika sugen på det som jag alltid varit eftersom man har det här och man kan sitta och snacka med er killar. Det är ju lite samma grej vad det här. Snacka om bandet man älskar. Titta vad duktig han är. Han kunde istället. Han är inte som Gene, han skulle ha sagt hallå Stockholm. Ja, Helsinki. Kolla ögat på katten, där ser ni att det var snart. Ja. Titta, nu kommer gubbarna in här. Det är lite så här Phantom of the Park-feeling här nu. De kommer runt honom och står och tittar så här lite snällt och så. Kolla, titta. Fick du handduken, Roger, när han kastade? Nej. Han skulle ha sagt som Paul alltid sa för let's go boogie. Sven, let's go boogie, som han brukade säga. Bra vinkel. Ja, det har han rätt i. Ja, lillkillen fick trumpinnen. Vilken bra scen. Ja. Var inte det Patrik Eriksson det där? Jag tror det. Ja, så kan det vara. Ja, jag tror nästan att det var han. Han hör väl av sig och berättar det, tror jag. Ja. Men jag tycker det barn kan få sånt där. Det har jag inga problem. Jag gav väl bort mina plektrum till dig, Roger, sen på kvällen där här för mig. Jag hade en del, så gav jag bort allt. Du gjorde så, Marco, för att första kvällen jag stod längst fram fick jag en massa plektrum. Och sen när det slutade och man stod och surrade, då kom en lite yngre, eller en tjej och hon gick och tittade på marken och så frågade vad söker du? Jag behöver ett Paul Stanley plektrum, sa hon. Här har du ett, sa jag. Jag tror aldrig hon skulle sluta krama mig. Nej. det var värt det. You don't want to go home yet, do you? I guess we can play some more. Han är duktig på att ta hand om kidsen, det har han rätt. All right, then. Jag kommer inte ihåg om det var soundcheck nu i Dalhalla eller om det var soundcheck någon annanstans. And sing this next one with us. För Erik Singer ville ge pluggingar till barn. Simple goes like this. Så kommer en vuxen och vill ha dem istället. Jaha, nu Bernt, nu är det riktiga grejer här. Nu vill vi höra Gene Simmons. Jaha, nu tog han fram ballongen här, han vill skryta. Bernt har ju flera ballonger hemma. Jag har också ballong. Inte skryta, vi måste komma in i stämningen. Nu de kommer in från höger. Hör på publiken här nu. Varför går publiken natt på det här? Den där biten. All right, you know it. I'll introduce it anyway. Varför blir publiken helt galna av den här låten igen? Ja, men det är inget fel på låten. Nej, jag bara undrar varför. Det är den som spelas. Det är kärlek.
spelas ju fortfarande. En på radio och allt. puff-puff-låt. Det här ska vi sätta på lördagskvällen. Så står du där i kalsonger så här. Där är min ballong. Perfekt. Kolla. Och så har de så här stor glitterkula på skärmen där bakom. Och alla skärmarna där. Har ni sett det? Så här spegelkula. Discokula. Ja, discokula, ja. Bernt, du fick väl 2 ballonger, va? Det kan ha hänt att det var så. En svart och en vit, hör jag för mig. Eller var de båda vita? Det fanns bara en svart ballong. Ja. Jag får mig att Bernt fick en svart, ja. Ingen aning. Kolla på publiken vad alla är glada. Ja. Ja, men du vet, jag lärde mig första kvällen, då stod jag bredvid någon Kiss-fan från Norge och han samlade på sig mängder med plektrum och så när det kom en ballong fångade ju den och så släppte han fort ut luften så här och så ner med den. Jag tänkte, ja men så kan man ju göra. Så nästa kväll, då härmade jag han och så tog jag en ballong, släppte ut luften och pulade ner i fickan. Nej, de skulle absolut inte avslutat med Let Me Go Rock'n'Roll. Usch, det är så jävla segt. Var det inte du, Marco, som var någon som hade fått någon ballong som någon slog till så den försvann? Vad var det för något? Det var Johnny som fick en ballong och så slår jag bara bort det. Han vart skitsur på mig. Vad fan ska du är vuxen? Jag ska ha en! Det är ett minne. Det var Patriks son vi såg där bredvid. Munter stod precis bredvid där. Och här fick en med sig Paul Stanley-ballong. Häftigt. Är det Roger som står längst fram där och diggar det som fan? Det var det säkert. Det såg ut så. Och du som försöker spela tuff för att du inte gillar den här låten. Och guldjackan. Man ser guldjackan där igen. Om vi ska prata om hos mig så blev det ju lite en vattendelare eftersom det var uppenbarligen ett steg ifrån Kiss-soundet. Men den har ju någonting eftersom den fortfarande spelas överallt. Och är ju absolut största. Är det så stort? Fan, det är väl inte så långt ifrån Kiss har de gjort sämre grejer. Gå och lyssna på Live 3. Vad hette vår favoritlåt på sämsta listan? Murder in High Heels. Ja, den är... Ja. Och Johan Wallin säger inte att den är bra nu. Här tycker jag de kunde använda lite mer effekter. Jag vet inte om de gjorde det, men om man kollar 1990 då körde de ju jättemycket explosioner på I Was Made For Loving You. Det kanske kommer. De hade ju hela ljusriggen. Det small ju från ena sidan till andra sidan om det kommer ihåg. Det var ju jävligt coolt. Och så I Was Made. Bang! Ska det vara. Precis. Ja, det är en fin konsert det här faktiskt. Jo Daniel, du snackade om det här vad vi tyckte var coolaste effekten de hade, eller smällen. Jag kom på, det är nog det här glitterregnet på Creatures-turnén i bakgrunden som blir som ett draperi i bakgrunden. Ja, den är bra Roger. Snyggt. Ja. Oj, vad han skjuter. Nu kommer det här. Och så slutar de precis. Tänk, alltså det här var ju sån superhit. Och så fick den vara med på typ Unmasked-turnén och sen då bara stoppade de in den i The Vault i nästan 10 år. Tog fram den till 88 där tror jag i Japan. Ja, precis. Nu är det sista låten. Nej, jo. Det är alltid samma känsla där på konsert. Nej, det får inte sluta. Oj, titta. Oj. Och där ska ju konfetten komma som Roger säger. Men det var väl någonting med vatten eller någonting tror jag. Hade vi inte konfetti idag? Nej.
Vad fan, jag tror hade för mig att vi hade. Jag tänkte så att de... 2022 var det ju enorma mängder. Det vet Bernt och jag. Fy fan vad mycket konfetti vi hade på oss där. Överallt. På kläderna, i kläderna. I kalsongerna till och med. Jag vet inte hur det kom där, men så var det. Jag för mig när jag kom hem sen så hade jag tagit av, så hittade Andreas, fan du konfetti överallt i lägenheten. Ja. Jag bara, spara det är värdefulla grejer. Ja. Men jag tror att de har med vattnet bakom, så de vill inte ha massa konfetti i vattnet. Vad är det med det? Det är ju bara ett pissvatten ju. Vad är det något speciellt med det? Ja, med 2 ton konfetti där liksom. Men det är ju livsfarligt. Du kan ju inte göra någonting med det där vattnet. Nej. Men ändå. Det är säkert någon sån här miljömupp. Det är tur att Bernt har lämnat Miljöpartiet. Det var länge sedan nu. Ja, det var bra det. Det är säkert din vän som stoppade det här. Ingen konfetti. Nej, inte längre. Det är bra. Nej, fan, jag hade helt för mig att det var konfetti. Ingenting. Det ska vara konfetti här. Ja, men nu får vi fyrverkerier istället. Ja. Strax så får vi det. Jag hade där tyckte piss. Ja, men det ser ju för jävligt ut det där vattnet där bak. Och det är så här kalkbrott, så det är säkert det är inte kovmärkt eller något sånt där. Nej, det är jättehögt pH-värde, så hoppar man i så blir man skillös för fan. Självlysande. Titta! Oj. Det är bra. Men vad tycker ni om hur han slår sönder gitarrerna på slutet sista 10 åren? Ja, de är lite fuskiga. Ja, men alltså, om man jämför med till exempel, vi pratade om den här Rio-konserten. Jävlar vad han trycker gitarren genom scengolvet där med full kraft. Sen det här han kör på slutet när han liksom låtsas slå den och bara vevar runt den. Det är ju skitlöjligt ut i jämförelse. Ja, men du ser inte det från långt håll. Ja, det ser mycket sämre ut. Jag vet inte varför han börjar göra så. Han kanske hade någon ryggproblem eller någonting. Så kan det vara. Ja, det är bra doktorn här. Han håller med. Inte en flinga konfetti idag. Men titta, publiken är med. Ja. Det är det viktiga. Här är de. Publiken är med. Den här låten är ju också en sån där låt som har någonting som är svårt att sätta fingret på, men som funkar för alla. Och sen vet du ju också att det är sista låten. Ja. Men vet ni det som står där? Ja. Nej. Titta här, oj, till de står uppe. Vad roligt att se. Det är ju sånt man inte tänker på när man själv är långt fram. Där. Man vet inte vad händer där bak. Nej, det är en annan vy faktiskt. Och där är Patrik Ek, han är helt vild i guldjackan. Han är den enda mannen som jag vet har haft eldshow hemma. Kommer du ihåg det, Bernt? Oh ja. Eldarna kommer upp så här. Jag sa det till honom. Det är den galnaste jäveln man känner på det i alla fall. Titta vad fint det är. De där skärmarna där uppe är lite bleka. De ska väl vara som lampor ungefär, va? Såg det ut där. Jag måste säga, han som har klippt konserten har ju valt ut, alltså den är bra klippt utifrån mobilkameran. Men det är ett jävla jobb att göra sånt. Alltså, det är ju många timmars jobb att få ihop det här. Och synka. Och sen se till att det är rätt, så att alltid är någon annan som hittar att det är fel. Ja, nu får han fake-gitarren, den billiga. Som någon har köpt här nu. 43 000. Tackar. Du kollar upp priser alltid, Bernt. Är du arg på priset då, eller? Nej, men det är ju som den här blå gitarren som en annan medlem spelade på. Det kostar också 43 000. Ja, men Bernt, du bara säljer de där gratis boxarna som du har fått. Då kan du köpa en gitarr. Ja, det finns inga gitarrer att köpa. Stämmer det att han har försågat gitarrerna som ska gå lättare? Något har de ju preppat. Ja. Och så slår man den rakt ner, går den inte av, men slår man liksom med den breda sidan ner, går den av direkt. Det där är fusket. Det här gillar jag inte. Det här. Det är inte bra. Ja, men han dängaren i gården.
Ja, men det gör flera han gånger nu. och sen till slut ska Sitta han ta. trumfodiet är högt uppe. Ja, det är coolt. Varför har man tagit bort skynket på den nu för? Det är inte dumt. Ja, det kan man ha haft kvar. Ja. Det var lite naket. Jag ser de där jävla stålgar. Jag hade velat ta skynket. Ja, Kolla, någon har filmat här uppifrån tror jag. Ja. Ja. Det är Clifford som har skickat in den biten. Jag tror. Clifford. Ja, han gick ju tidigare där. Jävla Cliff. Titta nu vad fort det gick sönder. ja. Hoppsan. Och så skickar Det var de en sidan så vi trasig. kan sälja den. Ja, den är pepprad, säger Dr. Love. Hur fan vilken avslutning det här är. Alltså, Ja, det är kolla. helt... Ja, det är bra. Jag går hem. Titta. Här hade man värme i ansiktet, eller kommer jag ihåg. I alla fall. Ja. Ja. Titta, Varmt alla och gott. står. Titta vad Ja, mäktigt. ja. Alla står där. Det är häftigt. En ballong lever. Ser ni där nere? Det var det här avslutspratet som aldrig var i Göteborg. You know something? We will never forget you. We love you. Ja. Good night! Nej, jag tror inte de har glömt något. Titta vilken snygg gamla loggan där uppe också. Ja, Oj, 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 vad ja. snyggt. Oj, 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 titta. Ja, just nu är det raket. Ja, det där missar man ju när man är längst Ja, men fram. man såg ju fan den knappt. Man hörde den i alla fall. Ja, det är snyggt med gamla loggan där bak faktiskt. Ja, det var ett bra sätt. Så skulle man ha hemma på väggen och tända upp lite då och då. Men Marco, du och jag vet ju vart vi kan gå och få oss en logga eller två. Ja, ja. I bottenvåningen på Garlic. Titta. Ja, där hade de en sån logga. Ja. Vill man vara single forever så kan man installera en Ja. sån där i lägenheten. Tommy torkar svetten. Bra jobbat. Och här skriver doktor, inget see nej det blir ju inget mer ser jag. Ja, där får man se lite grann. Oj, vad snabbt det gick att lyfta av sig det där. Ja. In i bussarna eller direkt? Mm. Yes. Medans fyrverkeriet Ja. pågår alltså. Medan vi är helt förstörda där utav fyrverkeriet. Men det vart ju mycket den här träffen efteråt om ni kommer ihåg. Man gick och pratade och tog bilder. På varandra. Så är det Ja, alltid. du vet, vi vart ju utkastade därifrån. Ja, vi var bland de sista där. Och Raja gjorde ju intervjuer med folk hela vägen där uppe. De bara, nu får ni gå härifrån. Nu får ni dra för helvete. Det räcker. Vi vill inte ha er här. Nej, vill vi gå hem. Där har vi då alla tack. Ja. Ja, jag står med där någonstans. Ja, det står jag. Ja, Marco, där. Patrik Larsson och Patrik Ek också. Ja, jag stod också med där. Ja. Ja. Där står det, not for sale. Ja, Fy titta, skämt. det är Clifford-kameran här nu. Titta. Det var snyggt. Mm. Ja, men Är då ni får vi nöjda, gå är ni hem nöjda då. med showen nu? Nu är Ja, vi det var nöjda. bra. Ångrar ni att ni var där? Nej. Ja. Vi var ju där. Jaha. Men tyvärr vart ju inte den här upplevelsen året efter med Gene Simmons. Det måste jag ju säga att det var Nej, ju det var ju 1 500 pers. Det var ju Ja, bara det en var ju fjärdedel liksom. det var lite begravningsstämning på det hela tyckte jag. Så det var synd det alltihopa på det sättet. Men den här showen minns vi man med glädje. Jag tycker det var en värdig avslutning för Kiss i Sverige. 2 utsålda konserter i Dalhalla. En snygg inramning. Publikrekord slog de i Dalhalla. Allting funkar som det skulle. Publiken var överlycklig. Så att, jag har svårt att se en bättre avslutning för dem. Ja, det var snyggt. Enda nackdelen var ju när man skulle därifrån. Den där jävla uppförsbacken var ju inte rolig alltså. Ja, men det var ju bra om man har pommes frites i magen. Vi och göra så. några mer timmar på löpbandet, Roger. Så Men farligt. tänk- var Det hade inte hjälpt. Ja, tänk nu så här pojkar, nu sitter vi där vi sitter och vi slipper gå upp för den där backen. Vi är ju hemma. Gud vad bra. Ja, du tänker så. Du. Ja. Och det är dags att gå och lägga sig snart så man orkar imorgon. För imorgon händer det saker. Jävlar i min låda. Ja, vi är inte färdiga än.
Nej. Jo, det är vi. Jaha, Bernt, vi går och lägga sig. Ja, Finns det någonting vi annat har att ta visat bilder. Vi har sett konserten. Det finns inget mer. Nu är det bara godnatt. Vi ska ju droppa en bomb idag, ja. Ja, det hade jag glömt bort här. Vi ska göra en liten häftig grej här nu. Nu ska jag hitta den bara här nu. För jag har ju klippt bort så mycket här nu. Nu ska vi se, vad la jag den? För jag tror att det har att göra med det här Bernt pratade om ska hända imorgon. Visst är det någonting med det? Nej, ja, det kan ju Bernt berätta vad han har lurat på oss egentligen. Jag har inte lurat någon. Ja, vi var väldigt enstämmiga tyckte jag. När vi nej, jag trodde ni skulle vara vettiga och säga nej. Nej. Men det var ni ju inte. Det är det att Bernt... Nej, men jag tycker att den här tillställningen som Bernt snart kommer att prata om behöver en bra jury som kan säga vad som är bra och dåligt. Ska Bernt berätta vad vi ska göra för podd på söndag? Ja, det är ju som så här att jag skulle egentligen ha varit på generalrepetitionen utav Melodifestivalen. Det är alltså jurykonserten. Det är juryn nu som har bestämt sig för vad det kommer att bli. Vem är det som vinner? Och de har 3 stycken grejer som tydligen var extra bra. Jag kan inte avslöja det, utan vi spar det tills imorgon. Men, och det gör ju att den här podden som är storslagen och fantastisk och underbar kommer att ha någonting för oss alla som är otrogna. Vi kommer ha en Melodifestival special. Nu vill jag höra alla säga oh yeah. Nej. Oh yeah, du får ett där i alla fall. Jag tyckte det lät väl lite roligt, men efter att ha försökt lyssna på de där låtarna i butiken idag så det var jättejobbigt. Och du kom ju förbi där och sa hej till mig när du hade slutat och jag sa till dig, vilken jävla... Jag hade redan ett utlägg om hur dåligt allt var. Så att, spar på krutet. Och jag sa så här att om du inte känner att du har tillräckligt med krut så kan jag ringa efter Anders Tegner, för han har krut när det nej, för du tycker du med din spamp eller vad hette han, stampehistoria, har man ingenting gott att säga så ska man vara tyst. Nej, men jag tycker att det är fascinerande när man kollar på de här bidragen som Marcus säger, var många som faktiskt är ganska usla. Och när man tänker att det är så många som vill in i Melodifestivalen så förundras jag ibland över hur de tar ut bidragen. Och det vill jag prata med Bernt om när det gäller Melodifestivalen. Hur det är möjligt att vi har så mycket bra musik i Sverige men det blir inte representerat i den här största festivalkvällen vi har. Det blir spännande att höra om man lyssnar på det. Men ska vi titta på den andra grejen sen som vi kan prata om? Nu har vi pratat färdigt om Mellot där. Jag vill inte det blir väl inget ordinarie program kan vi väl säga. Ja, det blir väl ett ordinarie program på ett sätt. För Bernt är så men inte fredag klockan 6 på morgonen. Jag tror det kan bli det blir nog så. Ja, okej. Det kommer att bli det största programmet ever. Det är den vi har minst tittare på någonsin. Det är några som gillar det i varje fall. Alltså, okej. Ja, men det är en chans för er där ute, ni som också är Kiss-fans, att få höra en liksom ärlig tagning på de här bidragen. Varför visas det här och är de ganska dåliga eller är de bra? Det är det ni får höra. Men ska vi visa en liten glimt utav den andra stora serien vi ska börja med? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Ser ni någonting där nu? Det är svart. Ja, en quick time. Ja. Då trycker jag på här nu då. Då var det dags för en ny serie hos oss och premiär där vi ska hitta Kiss-rötter. Och vi ska ju börja på den nu änden som är närmast oss här nu.
Vad tycker ni om det? Att vi börjar inte i början, vi börjar i slutändan. Jag tycker det var ett kul grepp som jag inte har tänkt på. För då blir det ju nästan bättre och bättre ju längre programserien går. Så. Det var den lilla snutten ni fick se där. Så att det blir ju bara bättre och bättre. Ja. För Och vi kommer ju börja med, vad hette den där? Don't touch my ascot. Ja, vi börjar ju alltså bakifrån. För att alla andra normala människor som ska gå igenom album, de börjar med den första. Men inte vi, därför att vi är inte som alla andra. Så vi börjar med det sista först och det första sist. Och Johan Wallin sa direkt så här, nej jag är inte med för en monster kommer, för jag kan inte prata om de här andra grejerna. Han var stenhård, så det står inte i mitt kontrakt att jag behöver sjunka så här lågt. Ja. Var det inte så, Johan? Ja, absolut. Ja, det var så. Ja, vi försökte göra några korta avsnitt om Don't Touch My Ascot och Samurai Sun och sånt där. Det gick väl ganska dåligt att göra korta avsnitt. Nej. Det blir aldrig korta. Det blir aldrig korta avsnitt. Ja, men jag tror inte vi klarar oss under 45 minuter på något av dem. Nej, det gjorde vi inte. Nej. Det kan jag säga. Till och med Ascot, det är typ en låt jag pratar om. Ja, en låt och vi pratar väldigt mycket. Det är väldigt både lågt och högt och ett roligt samtal. Men sen vill jag visa den andra roliga grejen. Då ska vi se att jag hittar den här nu. Vad har jag där? Just det, den har jag där. Jag har inte den hårddisken här, så jag måste göra en abrovinkel här nu. Det blir spännande det här. Sen finns det en sak som fortfarande fascinerar mig oerhört mycket. Just nu, i detta ögonblick, så är det fortfarande drygt 50 personer som tittar live på det här. Och ni är väl och ni är väl någonstans mellan 1000 och 2000 som inte just nu tittar, men inom kort kommer att titta. Och en del kommer ju lyssna på Spotify. Jag pratar lite mer medan jag förbereder jobbet. Så jag kan tycka att det här är oerhört fantastiskt att ni sitter uppe mitt i natten och faktiskt kollar på det här. Så det är en sak som ni alla som tittar och lyssnar. Sen tycker jag det är fascinerande att podden börjar bre ut vingarna och liksom du kan hitta någonting som tilltalar alla. Vi har den här melodispåren-varianten. Vi har skivor när vi är otrogna med Kiss. Vi har hela Kiss-katalog på gång. Vi har alla konstiga soloskivor på gång. Vi har Rogers nörderier och vi har Johans nörderier om bootlegs för Johans del och Roger Nilsson. Då är det ju liksom bara allmänt statistik. In absurdum. Så det finns någonting för alla. Allmänt statistik. Sen är det som så här att det finns ett avsnitt som tids nog kommer att bli klart. Och det är ett avsnitt som handlar om när Gene Simmons kidnappar Vinnie Vincent. Det får ni inte missa. Nej, just det. Den har jag gjort bilden till, men du har inte sagt någonting, Bernt. Det är som vanligt. Men nu ska vi visa det som kommer komma på posten. Ja. Det är den här. Destroyer. Snyggt omslag. Nu gör jag reklam för nya Destroyer allihopa här nu så att ni kan titta. Och titta vilket snyggt omslag det är. Det var inte det där AI-omslaget som jag visade förut. För det hade jag gjort en liten rolig bild. Men så här kan det se ut. Och det är fint. Så ska vi visa lite andra. Då gäller det att klicka på rätt ställe också. Så. Den där, ett uppslag från tidningen. Det kommer finnas en tidslinje längst ner. Man kan följa Ace karriär från flera sidor. Mycket läcker bilden där. Bilden här på... Den är riktigt läcker. Man blir lite sorgsen när man ser det där. Sen har du kommer ni ihåg honom? Ja. Han som blev Elvis-imitatör lite senare. Ja, just Elvis. det. Ja. Så att och vi har själva Las Vegas Kiss-cruisen och det är flera sidor. Mycket fina bilder som Magnus har tagit. Okej-stuk på den där, va? Japp, vad bra. Nej, det är det inte. Och det där är... inga bildtexter säger. Just det. Och sen har vi, den här då. Som jag var tvungen. Peter Criss har en recension och sen har vi samtidigt Kiss FAQ. Och där, vad är det för någonting? Tittar ni noga så ser ni en kändis där.
Julian Gill är med där längst ner. Han har ju Ja, precis men- skrivit en bok som ni ska beställa. Ja. Som ser ut så här. Nu vet inte jag vad det syns. Nu syns väl inte vi i Vänta, så ska vi sluta här och dela den här. Så. Ja, nu. Han har ju precis släppt en Men bok. så ser den inte ut. Det här omslaget gick ju inte igenom. Nej. Pophouse satte sig lite på tvären. Så han har ett annat omslag som påminner om turnéprogrammet från 82. Ja, det den är är rätt snyggt också. Den är faktiskt mycket läckrare. Har jag Ja, du tittat kanske på. tycker det. Men Ja. det man missar i den här är att det är så fina detaljer. Han har då Ja. en Ace Frehley-gitarr som står här någonstans. En katt för Peter Criss. Ja. En trasig The Elder Door. Och lite grejer. Så Ja. det är lite roliga kopplingar i den här bilden. Men det blev ett annat omslag. Visa lite hur boken ser ut inuti. Ja, vi så att det- skulle för kunna det- ta något som är lite Sverige-orienterat. Och då vet jag att han har ju skrivit då om ta mig tusan allting som hände under den här perioden. Om ni kommer ihåg den här bilden, den där boken Magic som det var snack om när man tog det dag för dag, vad som hände i Kiss liv, men den kom ju aldrig ut. Lite så känns det att läsa den här, men jag ska kolla på mina anteckningar, för jag tycker det är lite coola grejer som inte jag har sett. Till exempel minns jag att det var en stor artikel om den här konserten de gjorde. Vänta, ska jag säga, nu tror folk att felstavningen som är på bilden, den är tillrättad innan den åkte till tryckeriet. British. Så de kan vara lugna på det. De varit nervösa allihopa här. Alltså, pratar du om den där artikeln, felstavningen? Nej, på Destroyer-omslaget. Jaha, var det på omslaget också felstavat? Ja, det var en bokstav som hade ramlat bort. Kanske behöver någon fler... Ja, där du som får kollar väl anmäla staven. dig frivillig där då. Det gör jag ju varje vecka, så Ja. jag har det jag gör det. Nej, men vi kan kolla lite här. Här ser ni lite grann hur det ser ut. Det är mycket såna här clippings från alla konserter, utdrag från recensioner. Till exempel här har vi någon här då. Så det är jättespännande. Du får vara som den här låten. I'm a time traveler. Om ni har hört den. Kiss-demon. Du får ju resa genom historien 82-83. Och jag tycker faktiskt att det här tror jag är den bästa boken jag har läst av honom. Den är lättläst. Det kommer inte, han har ju haft lite problem med att han tar om saker flera gånger. Det är inte så mycket så i den här boken, utan den är väl genomtänkt. Och snygg, trots att den är gjord i Word. Helt magiskt, jag fattar inte. Alltså han måste ha lagt så mycket tid på det här så att det... Sen har du såna här hela liksom artiklar från tidningar som man aldrig har sett då. Med bilder. På franska. Ja, det där var nog från när de var i Kanada. Ja, i Kanada. Memle enfant. De var aldrig i Frankrike. Nej. Och det som var roligt när de var i Kanada, man pratade om att det gick så tungt på den här turnén, men de spelade ju med på Leaf Gardens, 10 000 pers. Ja, du ser Roger, som du sa. Montreal, nästan 9 000 pers. Så de hade ju några bra gig på den här. Det fanns många bra gig, det är mytbildningar. Ja, problemet med den där turnén var väl att det var för stora konsertarenor egentligen. Precis. Och det var ju någonting de fortsatte med. Och det enda jättestora problemet var att de aldrig kom till Europa. Nej. Ja, det var synd. Samma misstag som de gjorde 10 år senare när de bara gjorde en liten skvätt där i UK. Det tror jag de ska ha gjort ganska bra. Det kommer vi aldrig förlåta dem. Nej, men så att gå in på Amazon.se och beställ den. Jag vet inte vad den kostar. 300 spänn kanske eller någonting. Har du lyckats övertyga Julian att göra en intervju om honom till podden? Jag har försökt, men han är passiv. Jag tror att han måste få göra någon med någon annan och så ska jag vara på han igen. Men jag har beställt massvis med böcker så att jag kommer nog se till att vi ska prata om lite böcker. Jag la upp det på min Facebook-tråd här. Ja, jag såg. När jag fick rea 30% fan på alltihopa också. Ja. Vad är det för... Här har vi ju 2 sidor om när de var i Stockholm den 21 november 1982. Ja. Så. Ja. Men gå in och beställ. Ska vi stänga den här podden eller ska vi ta en sista punkt jag har? Titta om det är någon som har någon fråga. Ja, du kan lägga upp sista Munters kommentar. Den är ju trevlig, Johan. Ja.
Men det ska vi säga här att vi gjorde ju den här skivmässepodden och tyvärr var det ju fel på de här unga grabbarna som vi skulle intervjua, 15 respektive 16 år. De råkade stänga av kameran. Och vi pratade med dem efter för jag ville veta vad de gillade med Kiss och då sa de båda, men Roger, han är skithäftig med sin fakta. Han är så jävla, blir det inte för mycket grejer? Nej. Mer sånt. Och jag bara, herregud. Nej, men är man supernörd och gillar den typen av program som Roger gör, då är det här en perfekt bok. För här är alltså varje turnédatum som de gjorde på Creatures of the Night-turnén plus extra, så gillar du liksom att nörda ner det. Men det kan man väl säga är väl typiskt för alla Julian Gills böcker att det är mycket fakta. Fast Daniel, nu finns det en bra grej. Ni som har tittat på julkalendern vet ju att jag slängde ju Kurt Wurts bok. Och det är en bra bok. Ja, men där fanns ju alla datum med. Upp den sen igen. Nej. Det var bara det roliga att han gjorde en efterfilm och det var väldigt svårt för honom att komma ner i bytan. Det var det som var det roliga. Nej, så att Johan håller väl på med någon specialare om Revenge. Daniels favoritturné. Ja. Och jag trodde att Daniel skulle skriva direkt och när vi har ju en tråd som vi sitter och pratar att han skulle skriva, men då vill jag vara gäst. Men det har han inte Ja, det gjort. får han gärna vara. Men jag tänker det är Johans grej, det får han köra. Ja, det är hans. Han får gärna vara med också om han vill. Ja, men han älskar bootlegs och grejer. Så han kommer ta fram alla topp. Bara du har med Brooklyn Rock Serie från klubbturnén och ta upp den så är Absolut. det bästa. Absolut, han vågar väl ingenting annat. Nagoya, eller vad ska jag säga, Tokyo 95 är ju med också, hoppas jag. Och den här nya boken utav Martin Popoff, den 76-boken, den har jag faktiskt beställt. Har ni beställt den? Nej, men det finns ju en intervju på Kiss FAQ som är precis ny om man vill gå in och lyssna lite på den. Han är ju inte någon riktig Kiss-expert för jag fattar, utan han är med lite mer... Han pratade mycket känsla. Känsla. Men det som var roliga med den intervjun att han gjorde mycket bättre intervju än vad Free Sides of Coin gjorde. För han är ganska bra på intervjuer. Ja, för Free Sides of the Coins intervju, den sög. Jag sa till Bernt att vi kanske skulle ta kontakt med Popoff och göra ett bättre samtal. För det var så dåligt utav Free Sides of the Coin. Vad var det de failade på då? Ja, de pratar om ju allt annat än boken. Jaha. Det är ju boken man ska prata om, vägen, varför han gör de här böckerna och vad han tycker är intressant. Han gör rätt så snygg layout också, väldigt mycket kaffetable-boks-layout i böckerna. Ja, det är lite kul om man går in och kollar på de här topplistorna på Amazon. I USA så såg jag att det finns ju många sådana här subgenrer, men på musik, hårdrockslistan så är ju den där vad heter han nu? Ja, den är ju 2:a och så är ju den här. Nej, är War Machine 1:a? War Machine 1:a. Vad häftigt! Och kollar man på svenska Amazon så är War Machine 1:a också. Så att den verkar ju faktiskt sälja en del. Vad häftigt, då blir Julian glad där. Hoppas han tjänar någonting för allt arbete han har lagt ner där på den. Ja, det är ju fruktansvärt. Ni vet, man har ju prövat skriva lite grann själv, men liksom 200 sidor, samla alla klipp från olika länder, översätta och göra hela skiten i Word. Det förstår jag. Word förstår jag inte överhuvudtaget. Men, men då är det godnatt och så gott. Du vill stänga ner, Bernt vill stänga ner här nu. Så att, men en sista fråga då. Hur kan Bernt prioritera en Kiss-podd framför ett rep på Mello? Vad säger dina kollegor i Mellopodden måste ju vara galna på det. Jag skulle ju bli tokig. De är lika galna som ni är tacksamma, skulle jag säga. Ja, så kan det vara. Ja, men jag menar alltså, du måste ju få lite backlash där. Ja, men han kom förbi butiken och såg jättekonstig ut, Bernt. Och så, då skulle vi åka... Ja, jag vet inte. Alltså personligen vet jag inte om jag själv ska ha valt bort Mellorep för en podd. Jag vet att min äldsta son var ju där som han ska ju börja jobba med musik och sånt här och management. Så han var ju på besök och han sa det är jävla virrigt det var där borta. Ja. Usch, det var virrigt, så han. Det tog på krafterna något otroligt. Och människor som gärna tror att de är någonting.
Bernt, du var ju där förra året så du vet ju ungefär hur det var. Visst var du där förra Ja, året? då var han var ju i Malmö var han ju backstage och härjade och flörtade med italienskan som tyckte Bernts skägg var fint. Det är ju det. Spanjorska. Och var hon spanjorska och frågade Bernt också, är hela kroppen så här fin? Men vilken spanjorska var det? Var det Ja, så nu ska du inte bli avundsjuk, Roger. Lugn och fin där. Det är det jag tror. Jag upptäckte ju tyvärr att hon var gift så många år Du har tillbaka. fått en fråga, Bernt. Ja. Bästa minne från 80. Ja, Kort. det är svårt. Jo, 3 minnen. Minne 1, det är när jag ringer Simmons. Och han envisas med att han är Simmons, så jag tror inte att han är det. Det är ett bra minne. Det andra minnet är från Landvetters flygplats, då det visar sig att vi har bokat in samma plan som Kiss och planet är försenat 2 timmar. Jajamän. Och sen den här tråkiga saken som att vi hade hoppats att få gå på bio med Kiss i Köpenhamn. Och då kommer deras turnéledare och säger no. Och då hade bandet, jag tror det var Eric Carr som hade sagt att det är klart du ska med på bio, grabbar. Ja. Så de gick på Palladium i Köpenhamn alldeles själva. Så ledsna var vi. Men what to do? Ja, men man kan inte få. Men det där finns ju en podd där vi gjorde som vi kallade internt för Hybrispodden. Alltså jag har för mig att du sa, Bernt, att du inte orkar gå på den där bion när du berättade förra gången. Ja, det kanske det. Nej, det var Kiss som sa nej och sen var väl inte Bernt var ju har lite konstiga tendenser ibland. Och sånt där. Jag har för mig att ni tackar som nej till det. Men det finns, all information finns i den så Hybrispodden från 80. När Bernt fick... Ja, vänta, det finns faktiskt på Kiss Armys. Ja, det var det jag väntade på att du skulle komma och säga. Ja. Att det är så att du är fin. Men vi har ju en annan fråga här också, så Bernt, till dig. Aha. Garderobstörre. Jag vet inte om han menar fotografering vi gjorde i Dalhalla när du poserar som Gene Simmons när han kom ut från garderoben. Jag fick idé, kan du inte gå in i garderoben så kommer du ut därifrån så gör du ungefär som Gene Simmons. Jag vet inte vad de bilderna är. Jag måste hitta dem kanske. Jag tror att de ligger Gjorde på inte du Encore. film på det där? Ja, det kanske jag också gjorde. För han ser ut som Gene Simmons när han håller på där. Så det är lite Och roligt. sen om ni vill veta om den andra garderoben, den riktiga garderoben. Ja, men den finns ju inte på riktigt. Den Då, finns ju inte. vänta, då ska ni titta i julkalendern. Det är ett av de sista avsnitten i december. Där finns det. Men det där har vi analyserat sönder, att den där är ju bara ett PR-jippo som de har. Halvöppen garderoben. Ja, den var så öppen. Det var ju som en skjuten med hagelbössa. Det där gjorde han bara. Han hade gått hos en sån här kurs. Nu ska jag komma ut och bli stor igen. Hur ska jag göra? Så, ja, men berätta en garderobshistoria att du har suttit där inne. Och så gjorde han det i podden. Smart. Men sen var den ju ihålig som fan, den där berättelsen, när man började studera den. Det är som du tror, Marco. Ja, du sa ju att jag satt i garderoben ända fram till 97 eller 2016. Men du såg stadionspelningen 97. Ja. Du var i New York. Ja, men det var inte för Kiss skull. Det kan jag säga. Nej, du var där och sen gjorde du massvis. Så det där, nej. Såg du inte 99-konserterna, Bernt? Nej. Nej. Då höll han på och gjorde familj. Så han hade inte tid. Baka bullar. Baka bullar. Men vad fint att ni engagerar er i mig. Det uppskattar hybrisen i mig. Så att, tack så Ja, mycket. men den är ju... Ja, där ser du. Att få sitta på Bio Rio i Stockholm med Vinnie Vincent själv ska vara coolt. Något för dig, Marco, eller för Bernt? Inte för mig. Jag har träffat honom och jag behöver inte träffa honom igen. Jag tycker han fortfarande är Jag jättefin, träffade men det är honom det. på Kisskonventet. 2019.
18? Nej, 96. 96. Jaha. På Kolingsborg eller? Ja, på Kolingsborg där. Ja. Men det hade Och där han- träffade jag faktiskt Messiah för första gången. För det fanns ju bilder när han står och poserar med Kiss of Thunder. Ja. Och han står och visar magen. Så han var ju väldigt speciell, vår Messiah ibland. Så att han är så skön på det sättet. Och han har ju blivit lite lugnare nu för tiden på äldre dagar. Och Nu för tiden så pratar han ju gärna om hur man fångar apelsin. Jag plockar apelsin i greppet som man ska göra. Så. Ja. Fast jag har aldrig sett någon apelsin som är så här stor. Det måste vara någon jävla grekisk Men apelsin. sjunger han i sitt band? Vad är det? Är det vad heter hans band? Nej, vad heter Candlemass? Candlemass. Nej, Han gjorde väl något i somras med dem? Ja, han Skulle hoppade ta- in någon gång. I Grekland. Ja. Ja. Men han är inte med som officiell där. Men han kan Men annars göra. känns det väl lite grann som fansen vill ha honom i bandet. Ja, Alltså, han är ju som han sångare. är ju en karaktär utav dess like och har ju karisma. Visst är det, han kör den här prästkappan. Ja, så han är ju mycket rock'n'roll, men otroligt trevlig måste jag säga. Otroligt trevlig de gånger vi har träffat honom. Och Ödmjuk som Messiah, attan. ja. Messiah har vi ju även en intervju med en av våra tidigaste poddar. Ja, det har vi. När vi Så- satt i studio. Bernt. Ja. Kommer du ihåg den tiden? Det var länge sedan. Och vi bokade alltid sista tiden för vi visste att vi kunde gå över tiden och fruktansvärt. Så städaren kommer, jag vill städa. Ja, men vänta lite till. Vi är snart klara. Men Och så ska vi visade stänga Messiah hur man plockar det. podden för idag? För det låter som jag ska gå upp tidigt imorgon och titta på Formel 1-kval. Bernt, fy. Ja, fin. Vad var det imorgon? Var det Crazy imorgon? kommer hamna om Revenge och vi kommer prata om Ja. Jaha, I was made vad hände med for Johan? loving Gör du reklam nu? Han har lärt sig av Bernt, som har lärt sig av Gene. Vad är you. detta? Prata om I was made for loving you. På den turnén? Och den är Ja. bra på den turnén. Oj, oj, oj. Jaha. Och det Men- kommer snart del 1 på 76 också. Ja, den har jag klippt klart nu. Jag ska bara köra ut den så att det... Den var rätt så bra. Den var bra. Men för Rätt fan som vad- skippar Melodifestivalpodden. Men du får ju chans att höra hur jävla dåliga låtarna är på riktigt av en objektiv jury. Du måste se det. Ja. Och sen kommer ju Jeans Volt snart också. Den är ju, finns ju tvåan. inspelad och den ska klippas. Så hör du Magnus, du som undrar, gör vi ingenting annat? Nej, vi gör ingenting annat än Nej, podd. nej. Det Vi, här, det här är vi, vårt vi liv. lever på podden, det är vår ekonomi. Den Det är här därför- veckan blir det väl 4 poddar tror jag. Nästa vecka? Nej, jag Nej, tänkte... den här veckan. Nu har vi kört hårt den här veckan. Men det är svårt Nej, att- nej, det blir bara de här två. Det blir Bernt-journalen på söndag. Jo, men vi har ju spelat Inspelad in medan. Ja, du 4 menar, dagar. ja, vi har spelat in poddar, det har vi gjort. tisdag, torsdag, fredag, söndag blir den här veckan. Ja, men det har varit ganska korta poddar också. Och då säger jag så här till Magnus Fredriksson och alla andra som gör Kisspoddar. Ni får gå upp tidigt på morgnarna för att komma ikapp det här. Eller sova lite mer som Bernt brukar göra. Vi får ringa till Bernt och säga, har du sovit färdigt? Var det inte så, Bernt? Jo. Ja, jag gillar också Brandstad som Jenny säger. Jättebra refräng i den låten. Vi får se var den hamnar i våran omröstning. Mm. Ja, okej. Du gillar brandmän alltså, Daniel? Ba-da-bam, Det trodde bam, inte jag om dig. Bam, bam, ba-di-da. Da-da-da-da-da. Ja, nu Det är börjar- jättestark refräng. Ja, nu tycker jag att vi säger hej då, för nu börjar ni göra reklam för era... Vad är det här? Nu börjar alla få hybris här nu. Alltså. Ja. Så vi tackar för podden och Mind. hoppas ni har haft en bra konsert och ett bra trevligt samtal. Kom gärna med förslag på andra livepoddar vi ska göra. Vi har lite idéer. Roger har en stor idé, det är att han vill hylla Gröna Lund. Ja, just Sverigespelningarna där. Ja, Sverigespelningarna där, det vill han hylla. Och Men, är det en bra idé det? Jag vet inte, men det får vi diskutera någon annanstans. Jo, det är en bra idé. 2018, är det det du pratar om? Nej, Sveriges Ja, jag 76-konserterna. skojar. Det är ju 50 år sedan. Ja, ska Daniel dra en pappavits innan vi stänger ner? Nej, du har gjort det så många gånger. Jag blir Har så du ingen sågad, idé? så Du jag har vill ju inte... alltid någon i lager. Ja, men Äh, nu kommer jag på en gammal, men ni vet, vad säger man om
Asiaten som luktar gott som står där borta. Va? Koriander. Ja, men den där körde ju det häromdagen. Gjorde jag? Ja, jag kör gammalt material. Det funkar inte nu heller. Ja, de här Nej, har ju inte nej. hört det. Men Roger drog ju en häromdagen. Kan inte han dra den? Nej, För det var ju... Roger ska inte dra för den var... Ja, det var ju lite grov. Den var lite exig. Radionämnden kommer att höra nu av tackar sig. vi. Ja, vi gör Vinka. Ja. Och tack för att ni har tittat, tack för att ni har lyssnat, tack för allt och tack för att ni följer oss. Hoppas vi duger. Vi försöker så gott vi kan. Klart vi Hej då! kan.